Nu blir det lite fel här. Nu blir det otroligt fel här. Otroligt, otroligt fel. Vänta lite här nu, boys. Jag vet inte ens om jag är live än och jag fattar ingenting. Jag fattar inte vad det är som händer här. Men otroligt mycket är det som händer. Hejsan, sa det där nu. What? Sen här skrev jag det. Vänta lite, boys. Varför står det Nightbot warning här? Skit nu. Kommer chatten ens upp här? Så där, nu kommer den upp. Nu kommer den upp. Tjenare allihopa, everybody. Jag fattar inte vad det är som händer här nu. För broadcasten och allting blev helt ögla fel. För jag kunde inte... Varför kommer det upp att folk skriver grejer när de inte ens skriver grejer? Vänta lite. Alltså, är det här fel chatt som är connectad här nu eller någonting? Starta står det här nu. Det här är ju fel chatt som är uppe här. What? Vänta lite, boys. Vänta lite. Alltså, what? Vad är det som händer? Tjenare, förlåt. Jag har aldrig schemalagt en stream innan och det blev något fel på anslutningen där. Så jag behövde ta bort den och köra en egen. Förlåt. Tjenare allihopa, tjenare, måste redan dra. Hejsan, hejsan, Dannenboy. Hej, hej. Hörrni, jag ska bara fixa lite här med chatten. För den är helt förstörd. Av någon konstig anledning. Jag vet inte varför den är förstörd. Oh, det där ska jag inte trycka på. Var är den ens? Där är den. Vänta, är den här nu eller? Är det här rätt chatt nu? Är det rätt chatt nu? Ser ingen. Nej, det är ju inte alls rätt chatt. Vänta lite. Vänta lite. Jag måste bara fixa med chatten här nu. För nu det har blivit helt otroligt. Det har blivit helt fel. Jag måste savea. Boom. Copy. Jag ska bara ändra lite här med chatten. Hörrni. Förlåt, förlåt. Det blir fel så här ibland. Vad är chatten här nu då? Ska den inte poppa fram snart? Nej, okej. Okay. Bangar det då. Det verkar inte gå. Men hörni, om ni har sett på titeln och thumbnailen och allt sånt där, så ska vi köra 100 spelarna Snooty Steps igen. Det var ett tag sedan vi faktiskt gjorde det, men nu ska vi köra det igen. Och av någon konstig anledning så vägrar den här himla grejen poppa upp. Det vägrar komma upp. Chatten vägrar komma upp. Vänta lite. Alltså, va? Ja, men kom igen nu. Save, copy, boom. Där har vi chatten. Va? Det är fortfarande fel chatt. Alltså, vad är det som händer? Ja, nej, jag fattar ingenting. Alltså, jag fattar ingenting. Copy, URL, skiten. Boom, boom. Förlåt. Nej, alltså chatten vägrar poppa upp det. Nej, vi får manga det idag då, hörrni. Men, gör du. Är det där rätt dock? Så, okej. Ska vi höja lite här. Vad tycker ni om the new layout som jag har gjort då? Nej, det var lite weird. Ska vi se här. Vilket skin ska vi rocka idag då? Rocka. Vad åt du till middag? Vad åt jag till middag? Jag vet inte ens vad de heter. Jag åt någon sån här himla Kina-aktigt skit. Vad åt ni till middag idag, hörni? What the flip did you just eat? Vänta lite. Okej. All right. Det är helt fel chatt som jag har där på sidan då. Men ja, det är lugnt. Okej, okay, ska vi börja queue upp eller ska jag köra något game innan eller två? Vad ska jag göra? Ska jag börja med att queue upp eller vad ska jag göra? Jag har inte ätit... Ja, alltså...
Helmer, du äter alltid. Du äter alltid så himla sent alltså. Vilken tid äter du? 7 eller? What the flip hände där nu? Med min... Oj shit, sorry. Bakad potatis är faktiskt fett gött. All right boys. En grill sen everything in between. Ska vi queua upp eller ska vi vänta lite? Ska vi queua upp eller vänta? Queue up or wait? Queue up or wait? Ska bara se här. Boom, that's what I need. Let's go. Game börja. Q, Q, Q. Vänta. Queua. Vi queuar, ni, vi queuar. Det kör vi gör så. Jag ska bara... Så. Så Snooty Steps is back, brada. Kan man flytta chatten från här grabben då? Går är det här jag måste flytta kanske? Ska bara se om man kan få tillbaka chatten nu. För chatten har blivit helt förstörd. Ja, skit det. Så. Nej, inte badsalt. Nej. Nej. Ni ska få koden. Nej, ni ska få koden. Jag ska visa koden snart. Jag måste bara. Så koden är... Vet du vad? Jag måste gå tillbaka den nu. För jag glömde av min kod då. Jag bara gör det. Okej, okay? Det är muscle memory som händer när jag gör det. Oh shit, nu råkar det vara den koden som jag hade där till mig. Där har ni koden. On the screen is the code. On the screen is the code. Det är BICE3. You mother flippers. Okej. Okay. Jesus, så där var weird. Så. Så. Jesus, vad konstig liksom. Vad konstig gubben ser ut på streamen. Okej. Okay. Mitt uppdaterar. Ja, det är ju synd. Det är ju synd. Alltså, jag måste ta bort min chatt där. För det går inte att ha chatten. Remove that chat. Remove that chat. Nu måste jag lägga till en ny chattbrowser här. This name is already in use. Ja, men chat 5 då får den heta. Gud. Så. Oh, den var big ass shit alltså. Den var big. Där för chatten. Va, så. Så. Hur mår vi till dig då? Åt du wok? Nej, jag åt så här, man lägger ner typ något pappersaktigt skit i vatten och sen ja, efter en stund är det färdigt och så ska man typ så här rappa in det i grejs. Vad heter det? Jag vet inte vad just den heter liksom. Så liksom så här. You know what I mean? Kolla på titeln om du inte vet vad vi ska göra. Vi ska köra ett 100 spelare landar Snooty Steps. Vet alla vad Snooty Steps är någonstans då? Collections, map. Det här är ju Snooty Steps. The most loved POI on the planet. Eller när det kom ut var det. För att Peter Griffin var där. Men nu är han inte där. Nu är han slicead och död. Kossa. Okej. Okej, lyssna på mig nu då. Om det är så att ni inte vet hur man går med och så vidare, då lyssnar ni på mina instruktioner och ni måste lyssna väldigt, väldigt noga nu. För annars kommer ni inte ha någon aning om vad ni ska göra, hörni. Så, för att gå med i detta gamet som vi precis nu, just nu, i detta nu kommer att köra, hörni. Då gör ni så här. Först är ni på helt vanliga Battle Royale-gameåret som vi har här, hörni. Det är inte ranked, det är inte serial, det är helt vanliga Battle Royale. Nu hoppas jag att ni fattar vad jag menar när jag säger Battle Royale. Sätt på Battle Royale-gameåret, sen måste ni skriva in en custom key. Vi har 45 personer som har skrivit in den, det är 76 som kollar. Så vi har otroligt många kvar som måste queue upp. Efter det då måste ni skriva in en custom key som sagt. Om ni inte vet hur man skriver in det, då följer ni instruktionerna här. Ni går ner här vid alla de här gamemodsen. Alltså ni går ner sen att ni ser det här. Sen ser ni att gubben är här. Men han ska försvinna. För annars kommer han inte poppa upp här nere som du ser. Om man gör så här. Då poppar den inte upp. Här nere står det custom key. Tryck där. Skriv in BAJS3 här. BAJS3. Små bokstäver. Inga mellanrum. Precis som det står på skärmen. Sen trycker du på accept. Och sen trycker du ready. Jag startar gamet när det startas. Så om du trycker ready så kommer du inte direkt bara hamna i ett game en gång. Så är det. Vad var det för skin? Ja, just det. Rekon-experten. Ska vi... Chatten var ju otroligt och liten.
Jesus. Så. Okej. Jesus, vad litet allt är då. Boom, jag måste fixa lite här med min chatt här. Så. Ska vi se. Vänta, den här måste ju upp ett snäpp. Så, gud. Jesus. Jesus Kräsus. Vi börjar med en liten uppvärmningsrunda när vi blir typ 60 då. Ska du till dina kusiner där? Så är det nice. Mer smörade. Jag tror man måste skriva utropstecken bara smörade, annars kan man nog inte skriva så. Känner du igen mig nu? Jag frågar alltid det. Jag känner igen dig. I know who you are. And I know that you always. Skriver det. Nej, skämtar. Du har skrivit det typ två gånger. Ska vi se, vad är det för äcklig shop som vi har fått idag då? Det här skinnet, ja, det var ju lite fint. Det här är ju exakt. Det här är ju bara en variation av det där andra. Det här pickaxen är faktiskt fett nice. Är det bara jag som gillar den? Kom den här ut, season 1? Det här tar vi bort Elite Nils. Du försvinner i 24 timmar faktiskt. För vi skriver inte sånt där i chatten. Jag har inga mods här idag. Åh, så jobbigt. Måste göra allt själv. Jag vet inte om jag har några mods här idag. Eller jo, Smiles. Men Smiles, han är inte riktigt så här. Han är mod. Bris. Det här är faktiskt nice dock. Sen har vi det här fula skinnet tror jag. Och sen har vi en sån här grej. De är coola. Undrar om de ser ut i så här hög maxgrafik. Oh, Surfwitch är tillbaka. Och den här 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 är tillbaka. Allting är tillbaka. Gud, vad jobbigt att de är tillbaka efter 5 dagar. Literally 5 dagar tog det typ. Brända popcorn skriver alla i chatten. Alltså jag har inte. Vem hjälpte dig med kvaliteten? Har kvaliteten gått upp eller någonting? Eller va? I don't understand. Är kvaliteten bättre nu än vad det var? Vi börjar när vi är 60 personer hörni. Och om ni inte kan reglerna då kör vi så här att 100 spelare ska landa Snooty steps helt enkelt. Och man måste stanna i Snooty. Zonen och allting kommer, men man måste ändå stanna i Snooty vad som än händer. Och det där vill jag att allihopa, när ni har hört det där, så vill jag att ni ska skriva skriv bajs när ni kan reglerna helt enkelt. Så man ska landa, man ska stanna i Snooty. Det är det enda reglerna jag har. Man ska landa där, man ska stanna där. Och sen får man göra vad man vill efter det. Så, vi ska landa. Hur skriver man? Hur skriver man in custom keyn? Är det det du undrar eller? Ja, det är det ju självklart. Om du inte vet att man skriver in custom keyn så lyssnar du på mig otroligt jag glad noga. Vi kommer starta när vi är 60 personer för vi ska göra en liten testrunda. Börja så. Om du inte vet att man skriver in custom keyn, då gör du så här. Du går ner vid alla de här game modsen, Shark Gaming eller vad du heter nu. Sen går du ner en gång till och så ser du här nere. Ser du här? Här står det custom key. Tryck där. Här skriver du in BAJS3. BAJS3. Tryck sedan på accept. Tryck sedan ready för att vara med. Vi startar när vi blir 60 personer. Börjar med en liten uppvärmningsrunda helt enkelt. Sen kör vi. Bajs är det enda jag kan skriva. Alltså, det är det enda jag kommer på, okej? Okay? Flip, I'm sorry. I'm sorry. Don't lay. Nej. Okej, nej. Boom. Oh shit. W stream idag för alla kommer in jättesnabbt. Nu ska jag hellre sticka här. Nu ska jag hellre sticka och äta. Eat well, my bro. Gaming YouTube, hur gör man som man lägger upp en sån omröstning? Ja du, det finns en plus där nere. När du kollar på din chatt så finns det en plus. Och sen står det starta om, starta röstning och skit. Typ. Så det är så man gör. Vänta, jag är tillbaks. Det där är ju bra. Vi startar när vi är 60, gör en uppvärmningsrunda. Skriv gärna i chatten om det är så att ni undrar hur man går med och sånt. Custom keyn är BAJS3. Om det är så att ni inte vet hur man skriver in custom keyn, då finns den här nere vid alla de här game mods. Sen måste man gå ner. Där skriver vi in BAJS3, acceptera, tryck ready. Vi startar när vi är 60, så jag startar om 10 sekunder. 10, 9, 8... 7, det är helt vanlig Battle Royale. Helt vanlig Battle Royale. Custom keyn står på skärmen. 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2 och 1 och så 0. Då kör vi, hörni. 63 personer kom in. Så det här är bara uppvärmningsrunda. Vi kommer köra fler, hörni. Vi ska bara värma upp och se hur det går för folket. Så ja, så är det. Ska vi se om vi kan fixa lite med den här, va? Nej, det där är ju helt fel chatt. Är det här ett chatt? Så. Så. All right. All right. Men jag skulle komma in ju. Ja, men det här är bara uppvärmning. Vi ska bara köra lite fort. Se hur folket lyssnar. Se hur det går. Kommer det bli en video på det här? Jag gör inte videos på streams längre. Eller det kanske blir i framtiden. Jag kommer nog göra ett nytt konto då, eller en ny kanal som heter Elvine, Mer Elvine eller Vods eller något sådär. Och så lägger jag ut mina livestreams där eller någonting. Klipper ner dem och lägger ut. Så är det. Då startar vi, hörni. Då ska vi landa Snooty Steps. Snooty Steps. Det är rakt nedanför här. Rakt nedanför här. Woho! Kan du göra mig till moderator? Tyvärr är det inga fler moderators just tillfället, för att jag har 3 stycken och det är otroligt mycket. Jesus. Tack så mycket Madeline Nilsson. Madeline alltså. Den här kistan kommer jag ihåg. Den här är min kista. Om jag inte får den här kistan är det över. Nej! Nej! Nej, vad tråkigt att man dör första sekunden sådär alltså. Det är bra Crazy FC alltså, det är bra Crazy FC. Så ni, alla ni som precis kom in, vi kommer att köra till game. Det här var bara uppvärmningsrunda. Vi kör att 100 spelare landar i Snooty Steps. Stanna kvar, se till att du är redo. Vi kommer att köra en custom key. Och så, helt enkelt. Så det här är gamet just i tillfället. Vi var inte lika många som vi kommer att vara efter denna. Så stanna kvar så är det garanterat att du kommer att vara med. Där 100 spelare landar i Snooty Steps. Fishy kommer inte vara där, vet man ju där nu. För Fishy vet jag ju att han bara håller på och... Har vi AFK-are? Varför AFK-ar de? Nej. Jo, en annan dödade en annan exakt samtidigt. Okej. Okay. Där med grabbarna är AFK. Why you AFK, bro? You gotta play, man. I mean, you don't gotta play. But it's nice to play. Ska vi se här, Slimblä har vi här, vilka har vi mer? Vi har Noel Elisblä, Noel Elisblä, vad säger jag det? Det är bara ser jag, Noel Elisblä, det är för att det finns Noel och Elis i namnet. Okej, okay, så ska vi se här hur det går. Den här rundan kommer ju gå på en sekund, eller det kanske går långsammare när det är... Det kanske går långsammare när det är mindre personer. Men hörni, alla ni som precis kom in på streamen, vi kör 100 spelare landar Snooty Steps. Vi kommer att köra en till efter denna och sen kommer att köra en till efter den. Och sen ser vi vad ni vill köra. Vi kan köra skin contest, vi kan köra hide and seek, vad som helst egentligen. Det är en grabb i fencing, ja men det är alltid någon som håller på och fuskar och tycker att de är skitroliga. Här har vi en grabb som fuskar, vet vi ju det här nu. För annars skulle det inte ta så här långt att späcka. Men Mr. Game. Mr. Game, vad är han? Vad är han någonstans? Är han i valtet i... Han är valtet i... Så hörni, nu har vi 95 personer som kollar. Alla ni 95, ni kan vara med när vi kör att 100 spelare landar i Snooty Steps. Vi började precis, vi har redan varit i en match en liten stund här nu. Det här var bara en testrunda, men efter den här kommer vi börja köra på riktigt gänget. Så stanna kvar, var redo på en custom key, så kommer vi hoppa in och köra. Hur gör man en omröstning? Jag har redan svarat på den frågan. Det finns ett plus vid chatten. Där kan man skriva, där står det interagera med publiken. Interagera. Kan vi ställa och köra hide and seek nästa runda? Nej, vi ska köra det här en stund senare. Kan det bli hide and seek när vi känner för det. Men inte just nu. Not right now. Chatten är ju lite utanför där, ser jag ju nu. Där ska chatten. Ska chatten så här gå upp? Under, nej, det ska han inte alls. Det ska han inte alls. Det är ju fel chatt fortfarande. Skin please. Vem, när skrev ni skin please? Är det fortfarande folk som är kvar? Alltså what? Det här är så himla jobbigt. Jag fattar inte hur den här chatten fungerar längre. Gud. Okej,
Okej. Kan vi spela Screams kanske senare? Vi får se vad vi kör idag. Vi ska fokusera på att 100 spelare landar detta. För det är nice. Jag är inte sjuk. Ja, Leo N, alltså du är ju sjuk var dag varje stream alltså. Fortnite och Vincent har vi här. Fortnite, hur går det? Vincent, kom igen nu. Kom igen. Vad är det för backbling han har på sig? Här har han till fuskare. Fan, det skulle inte ta så lång tid att späcka annars. Kan man späcka? Så, tack. King Kong Gabba har man sett många, mycket i chatten alltså. Det här är inte Snooty, hörni. Vad håller ni på med? Anonymous, det här är inte Snooty. Oh my god. Ska de spela spelet normalt nu för att de inte vet vad hela fins namn det är för... Hur mår du idag? Jag mår bara bra. Hur mår du, Vincent? Vincent, det är ju du som var den andra Vincent med W. Skulle vara lite weird om du var det. Eller nej, kanske inte. Ska jag vara med? Ja, du ska vara med, Leo. Du får inte sticka ifrån streamen. Du får inte göra någonting. Du ska sitta här och bara vara med. Jag heter också Vincent. Det är nice. En grabbig Grimgate. Ja, men det är lugnt. Eller ja, lugnt och lugnt. Det är inte jättenice, men... Det kommer alltid vara någon som alltid vill. Hörrni, se till också att gå med i Discord, den länkade i beskrivningen. För där kan ni också, om ni går med i Discorden och blir verified med Unite, då kommer vi kunna köra det här utan att folk håller på och förstör. OO2, vem är OO2? Eftersom att OO1 är proffs, kändare proffs, jag såg dig. Det var därför jag sa det. Aspect, boxed by Madrid. Hörrni, nu är halva snut utanför nu. Sen har vi en annan. Var sitter den sådan? Var är Anonymous? Yo man, why are you looking at me that way bro? Stop looking at me. Sup, tjenare Aron. Jag heter Oscar. Det är nice. Mjölk på pannkaka alltså. Nu är alla döda. Alla är verkligen döda. Det är bara 19 personer kvar. Vad säger ni? Ska vi köra till game bara med? Ska vi lämna och bara börja köra? Oh yes, jag trodde han skulle döda. Brukar man inte dö om man har på raden här? Jag är i capen men jag var AFK. fishy. Är det du som är fishy? Verkligen. Om du fick tillbaka vilken säsong, vilken skulle du ta tillbaka? Vänta. Hörrni, alla ni som kollar nu har vi 94 personer som kollar. Just nu kör vi att alla spelare landar i Snooty Steps. Alltså 100 spelare landar i Snooty. Efter den här kommer vi fortsätta köra Snooty. Det här var bara en testrunda. Det är därför inte det är så många som kör. Eller ja, de har ju kört nu ett tag. Så efter den här, hörrni, så kommer vi köra solo. 100 spelare landar Snooty Steps. Om det är så att ni vill köra duo i framtiden så kan vi köra det. Men just idag kör vi solo. Sen kan vi köra hide and seek, skingutens, allt sånt där. Är det vilket chapter som helst? Secret Smiles. Hur kommer man med? Jag berättar efter den här hur man går med i gamet. Det är jättesimpelt, det är jättelätt. Så ni behöver inte oroa er för att ni inte kommer vara med. För allihopa som vill vara med kommer att vara med till 100%. Får man stanna i luften? Nej, det får man inte. Jag är O2. Aha, är det du som är O2, Claps? Jesus. Okej. Har du någon himla... Alltså den här backblingen. I love this backbling. Kolla vad rolig... Alltså den här backblingen. I love it. Är det bara jag som älskar den här backblingen, eller? Så ni, alla ni som kollar just nu, vi kommer efter den här att köra igen. Att 100 spelare landar där. Där, här. I Snooty Steppes. I Snooty Steppes. Men herregud, your microphone, what the flip. Här är någon grabb som fuskar i alla fall. Nej, Fishy landade utanför för att han typ såhär inte kunde landa utanför. Så, eller Fishy, dansa om det här var du som skrev att jag landade utanför för jag var capern eller någonting. Alltså jag vet inte vad jag säger. Fyller år idag, Jack, hur gammal är du? Grattis. Jag var AFK, ja det är du. Okej. Men hörni, nu har vi 98 personer som kollar. Sen har vi 100 personer som kollar. Alla ni som kollar på streamen kommer kunna vara med när vi kör 100 spelare i Snooty Steps. Han här grabben var AFK. Det var därför han inte är Snooty. Jag tänker faktiskt göra så här. I'ma leave there, right there. And then I'ma check something. Så se till nu. Det är solo game mode. Hörni, det är solo game modet. Vi kör 100 spelare i Snooty Steps. Så var beredd där nu. Solo game mode, 100 spelarna snut i steps. Tack så jättemycket, Danneboy. Tack. What the flip? Varför får jag så många gifts här nu då? Jesus. Tack så jättemycket. Vem är ens
Vem minns det? Hette du det innan? Tack så jättemycket boys. Så ni, jag ska byta till de dansarna. Så ni, om det är så att ni vill vara med och äta 100 spel eller andra snut i stället, så följer ni mina instruktioner här nu. Det är solo game mode först och främst. Jag ska bara skriva in en helt ny custom key här. Ska vi se. Där. Bajs 5 i custom key nu ni. Skriv gärna i chatten om ni behöver hjälp med att gå med. Där har ni custom keyn. Queue upp här. Det är helt vanligt solo game mode battle royale. Det är inte ranked, det är inte zero build. Det är helt vanligt solo battle royale. 100 spelare landar i Snooty Steps. Om ni inte vet var Snooty Steps ligger, så måste ni ta reda på det. Annars går ni inte med i queuen helt enkelt. Så. Custom keyn står på skärmen. Om ni så att ni inte vet hur man går med nu då, hörni, då lyssnar ni på mina instruktioner riktigt, riktigt noga här nu. Om ni inte vet hur man går med, då gör ni så här. Först då sätter ni på helt vanliga battle royale game modet som är här. Det är bara att gå ner här i game moden, så är den högst upp här. Helt vanliga battle royale game modet. Efter det så måste du självklart skriva in en custom key, och då gör du så här. Du går ner i alla de här game moden, och en gång till så ser du här nere att stå custom key. Där trycker du boom, och så skriver du in BAJS5, BAJS5, inget mellanrum, små bokstäver. Det står på skärmen om du inte vet hur man stavar. Acceptera, sen trycker du ready för att gå med. Det är solos, det är inte duos. Det är solos, battle royale, custom key, står på skärmen. Så. Okej. Just det, tack så jättemycket för giftsen, boys, alltså. Very, very appreciated. Alltså, verkligen. Ska vi testa ta bort den här en stund då? Vad var det för dans? Här var den. Work it. Och sen var det en sån där. Så den kan vi ta bort mot den här då. För de är ju så lika. Tack så jättemycket för giften, boys. Vad är det här? Alltså, nej. Vad är det? Okej. Är det riktigt en nobelis? Nej, det skulle jag inte tro att det är. Om det är han som skriver tjo. Nej. Om nobelis skriver tjo, då är det inte honom. Jag skulle bli medlem typ en vecka. Då kommer jag inte bli lite gifs. Ja. Jaha. Jag läste inte riktigt så här. Jag läste inte. Ja. Oh ja, boys. Nu har vi 105 personer som kollar. Om det är så att ni vill vara med när vi kör 100 spelare landar snooty steps, och lyssnar ni på mina instruktioner här. Det är helt vanliga solo game modet. Det är battle royale, det är inte ranked, det är inte zero build, det är inget annat. Det är helt vanliga battle royale som är där. Det är solo game mode, det är inte du, det är inte trios, det är inte squad. Det är solos helt enkelt. Efter det måste jag också skriva in en custom key för att vara med. Custom key står redan på skärmen om det är så att du är riktigt joggla bra på att skriva in custom keys. Annars lyssnar du på mina instruktioner nu. Du går ner här vid alla de här game modesen. Och så går du ner här så att det bara ser game modes på skärmen. Där nere står det custom key. Tryck på custom key, skriver in BAJS5. Det står på skärmen, du vet man stavar. Det är precis så det ska se ut. Inga mellanrum, inga stora bokstäver. Bara små bokstäver. Acceptera, sen trycker du ready. För att 100 spelare landar i Snooty Steps, hörrni. Snooty Steps. Ska vi se här. Vad är det för ny pick? Jag fick, ja, den där, alltså jag är så glad. Vem var det som giftade den här? Om det är någon i chatten som giftade den. För den här pickaxen är helt sinnessjukt nice, alltså. Jesus. Och sen den här fick jag också. Sen fick jag också en till pickax. Och sen kanske en till, jag vet inte vilka. Ni är ju helt, alltså ni är ju så himla kungliga. Sen fick jag den där, och så fick jag den här. Alltså det är, gud, vad nice. Men tack så jättemycket. Jag ska ge tillbaka till folket snart. Men jag vill gärna göra. Om jag ska göra så att jag vill ge tillbaka till folk, då är det nice att liksom göra tävlingar och så vidare att ge ut. Och då är det tävling på Fortnite. Vore nice att göra. Vi åt ut lunch. Jag åt ingen lunch idag. Tyvärr. I only eat breakfast. And then I just eat shit. Till it gets to. Jag vet inte vad jag säger, men ja. Vi startar när vi 90 personer, hörrni. Eller vet vad, vi startar när vi blir 85 istället. För 85 är ju nice, va. Vi startar när vi blir 85 personer som är inne, hörrni. Så till nu att gå med, så kör vi. Kan du trycka ready? Jag trycker ready när vi blir, eller jag startar matchen när vi blir 85 som är QR. Som ni kan se här så är det 82 som är QR. Vi måste bli 85 för att jag ska starta.
Sen efter det så fortsätter vi att köra lite sådana här att 100 spelare landar det här, för det är lite svårt. Man kanske dör med en gång och så vill man ha en till chans liksom. Jag dog med en gång, jag vill ha en till chans. Om jag dör igen kommer jag börja gråta om jag ska vara helt ärlig. Men så är det. Nu banan. Så, då startar vi i 10, 9, 8, 7. Det är Battle Royale Game Mode. Custom Key står på skärmen. Du går ner här, där nere är Custom Key. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Där startar jag, hörni. Förlåt till er som inte kom med. Jag har Thanos faktiskt. De borde gjort en style utan hjälmen, alltså 100%. Gud. All right, okej. Okay. Ska vi se. Så nu startar vi gamet. Alla ni som kollar just nu, vi håller på att queua upp nu. Eller vi håller på att komma in i gamet. Där vi kör ett 100 spelare landar snooty steps. Skriv banan i chatten om ni fattar reglerna och kan allt sånt. Så man ska landa snooty och man ska stanna i snooty. Snooty är längst åt vänster. Så fort man kan hoppa, då hoppar man. Så lätt är det. Ska ta bort den här custom key-grejen. Boom. Så här är Snooty, det här är Snooty. Så här börjar, här kommer bussen. Så går det till vänster, boom, där är Snooty. Det är se till att ni kommer fram nu. För man vill varken få dåligt dropp, men man vill inte heller komma fram sent. Eller landa utanför och börja springa in liksom. Både till frukost då. Bröd. Homemade bread. Homemade bread. Nice, du är Thanos. I love Thanos. Thanos. I love Thanos. Så, ska vi se. Då hoppar vi nu, va? Alltså, hur ska man få ett bra... Varför hamnar det 500 mil bort från mig? Eller från oss? Från oss? Varför är det så långt ifrån? Gud, vad jobbigt. Banana. Ska vi se. Alltså, Jesus vad folket. Jag lockar in här nu för att få ett bra dropp. Alltså, jag lockar in för att få ett bra dropp nu. Oh my god. What a flip. You love Thanos, I love Thanos. Alltså, bort med dig Noel. Eller vem det nu är. Klappa i blä. Om det är du, kolla bak. Kolla bak om det är du. Kolla till vänster om det är du. Kolla mot mig om det är du. Klappa i blä eller Noel. Noel, jag lovar, det här är typ Noel alltså. Jag åker in. Jag är inne i den här grabben. What? Nej, det lät lite weird. Okej, nu åker vi här. Nu ska vi se. Nej, vad bra drops ni får då. Ner som fort som bara. Fort som bara den. Folk som får ett bra dropp nu. De är ju kungar. Alltså Mullemäck. Om Mullemäck skulle vara med idag, alltså, han skulle ju vinna med en gång. För han skulle bara hinna döda folket innan de ens landar. För han får så bra drops. Vapen. Thank you for weapon. Boom. Precis här ska det se ut. Vi måste bygga en bas här nu fort som attans. För folket kommer ju bara falla in, alltså. De kommer bara ramla in här. De kommer inte... Det kommer reklam just när vi skulle starta. Men du borde ha kommit... Nej, you back up man. I kill you if you come here. I kill you. Måste se till att secure det här till 1000 här nu. För annars kan folket komma in hur fort som helst där. Woohoo! Alltså, det är ju folk överallt. Det är så himla kul. Jag vill bara skratta för att det är så himla... Det är så himla många överallt. Alltså det går alltid bra när vi kör snooty. Alltså snooty är alltid så här. Det är nice alltså när vi landar snooty. Det är bajs. Bajs är min custom key. Det gillar vi. Se till att vara beredda sen nu. Efter den här, alla ni som kollar på streamen just nu. Vi har 109 personer som kollar. Alla ni som kollar, ni kommer kunna vara med i nästa game där vi landar 100 spelare i snooty som vi gjorde denna gången. Så vi kör 100 spelare landar i snooty istället. Så vi måste stanna där hela matchen. Så var beredd, det är solos. Och det behövs en custom key för att vara med. Men det är jättelätt att skriva in en custom key. Och det är i Fortnite man skriver in det. För er som undrar så här, måste jag gå in i någon himla Discord för att vara med nu eller? Nej, det måste man inte. Man får väldigt gärna gå med i Discord-servern också. Ni länkar i beskrivningen. För då kan vi ta bort griefers som håller på. Men det går bra än så länge i alla fall. It's good so far. Varför laggar det typ ingenting? Jag behöver lite mer vapen skulle jag säga, men ska jag vara ärlig alltså.
Vill du spela med mig? Inte idag tyvärr, Slimblö. Jag måste fokusera lite på the other people nu. The other type of people. Men vi kommer att spela någon gång igen, det lovar jag. Det är bara att jag vill fokusera på det här just nu. Kan jag få sätta ett flår där eller? Tillbaka, Kinderhelmer. Vad var det du åt nu igen? Jag kommer inte ihåg vad du åt. I don't remember what you ate. Edita då, kul. Jesus, varför kör jag typ noll ping alltså? Varför är det inte ens laggigt? Jag bygger värsta tunnorna, jag bygger ett fort. I'm building a fort, hörni. I'm building a flipping fort här nu. Jesus, get this shit right off the bat. För jag vågar inte att någon kommer hoppa in genom dörren där. Alltså, oh my god, jag får bara en känsla av att någon skulle göra det här alltså. Gud. Okej, men hörni, alla ni som vill kolla just nu, ni kommer kunna vara med i nästa game. Det har vi kört 100 spel och landat 20 steps. Jag vet att jag håller på att älta det här varenda gång, men det är för att det kommer in nya personer hela tiden. Så jag säger bara det så att ni vet att efter det här, då kommer ni kunna vara med. Tjenare, Rostbiffen. Alltså Noel, jag bannar dig Noel om du fortsätter streamsnipa, helt ärligt. Alltså jag bannar dig om du fortsätter. Alltså nej Noel, du är så tråkig. You are so boring bro. You are so boring. Nu har vi gått in i 5400 prenumeranter har vi nu. Nej. Där har vi en fuskare, men han, det är lugnt. 5400 prenumeranter. W's in the flipping chat alltså. W's in the flipping chat. Ska vi se här. Här har han här grabben. Alltså den där backplingen. I love this flipping backpling. Rostbiffen förstör. Rostbiffen skulle aldrig förstöra mannen. Rostbiffen, han är en bra man. Rostbiffen is a very nice man. Han är både medlem och har giftat mig varenda liten item. Alltså det. Åh, jag lämnar chatten. Ingen bryr sig om mig. Va? Nej, lämna inte. What the flip? Why are you leaving? Nej, don't leave. Don't leave. Får jag vara Thanos som jag är med? Ja, det är klart du får vara Thanos. Jag måste dra nu, bye. Ha det gött, Mr. Utter. Tack så jättemycket för att du kom hit. Han är grabbarna, han håller på och gungar. Varför sluta fuska, din himla you little boy? Varför fuskar alla? Vad håller ni på med? I alla riktiga spelare borta, eller? Nej, det där är weird alltså. Det där är weird. Ah, ja, okej. Okay. Så vi har Anonymous 3-3-1-3-2-1. Ja, menar jag. Just det, bakad potatis. Eller bakpotatis, vad heter det? Bakad eller bak? Oh! Mannen, om du... Oj, hur fick han så himla... det är ju grifer som skjuter honom. Det är faktiskt synd alltså. Hörrni, alla ni som håller på och kollar på streamen just nu. Om det är så att ni vill vara med och inte vet hur man är med, så stanna kvar efter den här så berättar jag hur man är med. Det enda jag kan säga är att kostymkin behövs. Och det är solo game mode. Och allihopa landar snutisepp som ni kan se här. Han där grabben, han är utanför snuten här. Ni måste kunna vara snutig och inte... ungsbakad potatis. Så ni, nu måste ni stanna i zonen här. Nu kommer zonen. Ni måste stanna kvar i snut i vad som än händer. Stormen kommer, jag vet, men ni måste stanna kvar i snut i vad som än händer. Var det inte precis 34 personer? Skolla. Okej, så vi har Ann, kallar jag dig för. Jag vet inte vad jag ska kalla dig för. Kanske Simon säger, vi kan göra det i framtiden. Inte idag, är ni min banna? Nej, jag ska inte banna dig. Noel, lever du fortfarande eller? Okej, de fightas här. Texas FN. Jag kunde redan hans namn, jag behöver inte ens kolla vad det stod FN där. Jag såg redan att det var Texas. Och då vet jag att han heter FN. Här har vi 11, alltså 11. Om jag skulle vara dig så skulle jag nog försöka ta mig lite längre in i zonen. Spara era splash och sånt nu, för ni kommer behöva det för heal-offen. You're gonna need those for the heal-off. Här vet man ju redan att de fuskar. Det här är långt utanför snut, hörrni. Fishy har vi här. Fishy, jag tror att du, var det du som var lite utanför? Var ärlig nu. Nicka nu, nicka om det var du som var lite utanför. Det är helt lugnt, men jag kommer avsluta mitt medlemskap. Har du inte addat mig? Jag har ju addat dig i SVB Claps, eller? SVB, vi addade ju dig när du blev medlem. Annars så ber jag hemskt mycket om ursäkt. Men det är för att varje, om det är så, lyssna mig, om det är så att jag inte addat dig, då är det för att du aldrig skrev ditt namn. Skriv ditt namn i chatten, tack. Skriv ditt namn i chatten, tack. Så addar jag dig nu med en gång. I'm sorry for not adding you. Men hörni,
Så nu kommer zonerna här, nu kommer zonerna här. Ska vi se hur det går, ska vi se. Oh, han här grabben vinner ju alla dagar i flipping veckan hörni. Han här grabben vinner O2, är det du som är, just det, det är ju du som är O2. Lever du fortfarande eller? Nej det gör du inte, för annars skulle du nog inte skriva. Ska vi se här, ska vi se här, ska vi se här. Det är nog inte så svårt att missa den här grabbens namn som jag ska veta, eller 002, nej ja, du har ju en sån här äckligt nummer ju. En sån här kinesisk siffra kallar jag det, jag vet inte. Är det här, vem är du av de här då? Är det här du? Nej vänta, nej, du hade lite så här större, lite större. Ska vi se vem som vinner här nu då? Vänta, jag ska bara kolla vem som vinner, sen kan jag adda mannen. Jag prenumererar att jag inte är med. Tack så jättemycket för att du har prenumererat i alla fall. Okej, men hörni, alla ni som precis kom in, vi kör att 100 spelare landar i Snooty Step. Som ni kan se här så är de i Snooty, som ni kan se där uppe hörni. Och de håller på att göra ett heal-off hörni. Nu ska vi se, previous player Fishy har vi här. Fishy, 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 Fishy. Varför addar du vissa som griefar? Jag addar dem ibland bara för att fråga vad hela de håller på med. För att ibland tappar jag det så att säga. Ska vi se här, Fishy, alltså Fishy han har ändå ett medkit. Är det 3 medkits han har där nere eller? Det är 3 medkits tror jag. Nej, jag siktar på Fishy. Vilka tror ni vinner? Och ni skriver i chatten. Jag var en bush. Oh my god, Fishy fick ett kill. Och nu får han splashes också. Jesus. Nej, Fishy måste ju vinna ändå eller? Kan vi köra något annat nu? Nope. För nu har vi 120 personer som kollar. Och nej, det var länge sedan vi hade så många som kollade. Det för att... ja, jag vet inte. Vi har nog inte gjort så mycket roligt på stream. Sen jag ska försöka spicea dem upp lite mer hörni. Men ja, alla ni som håller på att kolla nu, nu har vi 120 personer som kollar. Om ni så att ni var med i nästa sån här som vi kör, så är det efter detta gamet. Oh my god, Fishy, Fishy, nej, Fishy. Fishy, you can't die right now bro, you can't flip in die. Men hörni, efter den här så kommer vi köra att 100 spelare landar i Snooty Steps. Om det är så att ni inte vet vad man är med, så kan ni sätta på Battle Royale Game Mode. Så man behöver en costume key efter denna, jag har inte valt en costume key än. Jag kommer byta costume key efter detta gamet hörni. Så var beredd med Solo Battle Royale. Så var ni, var beredd. Vad bra kvalitet det är då. Alltså. Oh my god. Vänta, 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 vänta. Nu måste jag kolla lite här va. Där har vi, så. Så, okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Vem tror ni vi vinner? Vem tror ni vi vinner, hörni? Vem tror ni vi vinner? Bra Fishy. Råkar hamna utanför. Nej, det är helt lugnt. Och råkar hamna utanför. Men försök verkligen att landa i snut, hörni. Det var lite weird zone nu också. Alltså, det är inte konstigt om man råkar hamna utanför. För det är inte så... Kom igen nu, KZR! KZR, arre! Kom igen nu, mannen! Kom igen nu, lev! Lev! Nej! Lev! Nej, fisk. Mjöl på pannkaka. Mjöl på pannkaka. Hörrni, vi har några som är utanför och det kan jag tyvärr inte göra något åt. Men vi ser vilka som vinner. Fishy, Fishy, W's in the flipping chat för Fishy. Han är din duo, Helmer. Jesus, vad gött. Du är en skitbra duo, alltså. Ni båda är ju hur bra som helst. Ja, här har vi en grabb som dansar. Alltså mannen, kom igen nu, var med istället. Ja, det är helt, det är liksom, du var lite chill ändå. Men ändå, kom igen nu, var med. Det är mycket roligare när du är med. Här har vi en till som fuskar. Vi har väldigt många som faktiskt inte kunde reglerna denna gången. Men det är lugnt, det är lugnt. Så vi har mjöl på pannkaka. Jag har gräsgubben. Gräsgubben är den första grabben som har fått. Eller vad säger jag? Han var den första winnern of my skin contest. Det är the first winner. Han här grabben är känd för att han har vunnit min skin contest. Jag gav iväg 1000 V-bucks. Någon är underworld. Jag vet. Vissa personer lyssnar inte. Det är inte så mycket man kan göra. Men hörni, om det är så att ni vill göra så att folket inte flipping förstör, då går ni med i Discorden som är länkad i beskrivningen och blir verified med Unite. För då kan vi göra så här att vi kan banna de här grabbarna som håller på. Och ska de aldrig någonsin vara med igen förrän jag anbannar dem. Så vi har Monica och Edmund här hörni. Alla ni som precis kom in, vi kommer att köra en till game efter det här. Så kanske kör vi köra en till game efter det. Och kanske en till game efter det. Jesus, sicken snipe. Så om ni vill vara med så kan ni förbereda er med att sätta på Battle Royale solos. Sen kommer ni behöva en custom key, jag har inte riktigt bestämt det än. Kolla på Snooty. Får jag vara med? Alla som vill vara med är med. Det är bara det jag har att säga. Jag kommer berätta hur man går med efter detta. Det är jättelätt. Det är bara custom key, helt vanlig Battle Royale solo. Så. Och om ni inte kan reglerna så är det att allihopa landar Snooty steps. Oh my god, vad är det som händer? Var är min mus?
Vad är min mus? Ja, den är på andra skärmen. Andra skärmen. Teaser. Ja, du var inte rolig. Men ja, är det någon som gillar mig? I like you, bro. Eller inte min any weird way. För att jag vet att folket i chatten tänker ju alltid på weird shit, alltså. Men Isso. Isso da obruxo. Vad är det här för himla spanjor eller någonting? Jesus, vad han så här spammade det där och... Fort alltså. Så fort jag ser den här jävla 11-skinnen, då tänker jag bara på Smiles. Är Smiles fortfarande kvar i chatten eller? Allihopa som precis kom in på streamen, vi kommer att fortsätta köra 100 spelare landar i snut i step. Så var beredd efter denna, det är snart över. Som ni kan se, hörni, det är redan i zonen. När vi säger att 100 spelare landar i snut i step, så ska man landa snut i step. Så man ska stanna där i snut i steps hela gamet, även om stormen kommer, hörni. Nu händer det mycket här. 8 personer kvar. 8 personer kvar. Vad händer nu? Jajamensan, det är dog av stormen, nej, vad synd. Nej, han här grammen kommer också dö av stormen om han inte får ett kill nu. Illa flipping kicked alltså. Mannen, du måste få ett kill nu. Han sitter kanske i konan eller någonting. Nej, jag har ingen aning om vad ska jag där. Kolla i konan, kolla. Nej, om man skulle vara i konan hoppas jag att han skulle editat för typ ett halvår sedan. Men ni, alla ni som precis kom in på streamen, vi kör fortfarande att 100 spelare landar i snut i step. Det här är första legitiment rundan som vi kör. Vi kommer fortsätta köra rundor med det. Vi kör att 100 spelare landar i snut i step. Som ni kan se så måste man stanna i snut i vad som än flippin händer. Nu har två andra personer redan dött. Vilka kan vinna? Är de här krabbarna kvar eller? Fishy lever, Helmer! Fishy flippin lever! Jag är Box by Madrid. Var är Box by Madrid då? Här har vi en grabb som fuskar, vet ni han. Men här har vi en till grabb som fuskar, vet vi också. Elvin skin. Åh, nu dog en till grabb. Här har vi en till grabb som alltså, oh my god. Det spelar ingen roll, hörni. Jag vet att det är vissa folk som fuskar och så, men det är helt lugnt, för det spelar ingen roll. Ni vinner ju ändå. Så mjöl på pannkaka har vi kvar. Han har ett medkit, ser ut som. Vem är det som är kvar efter han då? Så vi har Fishy mute mot mjöl på pannkaka här. Vad tar zonen? Zonen tar bara en dibs alltså. Där har vi den. Tack så jättemycket för att du... Jag vet inte varför jag sa det, men... så... Ta lite chill att prata. Jag vet att jag pratar som in i bomben. Och jag vet att jag håller på att göra det. But I don't give a shit. I wanna do that shit. So I do that shit. Okej, okay, så vi har Fishy här nu då. Fishy! Det är Fishy mot mjölk! Det är Fishy! Helmer, är du så säker på att Fishy vinner? Oh, Fishy ska ha någon 72 vit. Jesus! Okej. Vilka av oss som vinner? Fishy! Oh my god, Fishy! Hörni, jag tror att Fishy är den som vann, va? Jag tror att Fishy är vinnaren. Fishy, nej, User vann. User flippin vann, hörni. User vann. Nej, vänta. Fishy vann förresten nu när jag säger, tänker efter. Fishy vann nu när jag tänker efter. För det här är en griefer som sitter här. Fishy, grattis mannen. Skitbra gjort. Fishy, du vann Fishy. För den här grabben, han griefa. Jo, jag vet att du griefa. Du åkte in i snut efter. Vi kommer köra till game nu, hörni. Jag ska bara fixa custom key och allt sånt där. Så. Ja, du vann. Nu har Haaland giftat mig här. What? Vad weird det där ser ut. Vänta. Kolla vad weird det ser ut när han inte har sin handske. Kolla. Det är en helt annan version. Tack så jättemycket, Valen. Amen. Den här har jag alla dagar i veckan att jag kör med den här. Tack så jättemycket, mannen. W sin chat för den här grabben alltså. Jag kommer tyvärr inte att kunna ta in det just för tillfället, mannen. Ska vi se här. Jag har haft den här väldigt länge, hörni, och jag tycker fortfarande att den är skitnice. Men det finns otroligt många andra. Man kan vara 4 personer. Jesus, det där är gött. Hörrni, då fixar vi en helt ny custom key. Vi kör att 100 spelare landar i snut i steps. Om det är så att du vill vara med, då följer du mina instruktioner som jag säger här just nu. Först och främst måste ni ta bort custom key som är där. Om det är så att ni var med nu, custom key som är nu är bajset. Jag kommer skriva på skärmen. Custom key är bajset, hörrni. Här får ni på skärmen. Vänta. Bajs. 1. Boom. And boom, där har ni custom key, hörrni. Så om det är så att ni inte vet hur man går med här nu och
Vad är du för rank för tusende gången? Förlåt att jag missade. Förlåt att jag missade. Eller tusende gången var det ju inte. Jag är i elit, tror jag. Det är lite svårt att gå ur elit om jag ska veta. Eller jag har dock inte kört så jättemycket rank. Jag dock, eller jo, jag körde mycket tills jag kom upp. Tjänare Flame Frame. Snälla adda mig. Jag kan tyvärr inte adda folk. Han som jag addade innan, hörni, han är medlem på kanalen. Jag addar allihopa som är medlemmar. Om ni vill checka in medlemskap, inte för att vara weird där nu, då skriver ni utropstecken medlem och så vidare och så vidare. Annars kommer, hatar du mig nu? Nej, men Noel, jag hatar dig absolut inte, men om det är så att du gjorde det där nu och streamsnipade, då är det faktiskt lite tråkigt att du streamsnipar, för jag vill ju själv, jag vill ju överleva också liksom. Det är så lite tråkigt när man streamsnipar faktiskt, för då överlever man ju en sekund upp liksom. Så det är, om det var så att du streamsnipade, vilket, ja, du måste ju nästan ha gjort det, alltså, jag måste ju ha gjort det. Så snälla sluta upp med det. Ska vi se. Det känns som att du inte bryr dig om mig. Varför känns det så? Kan du utveckla? Why does it feel like that? Elvina är flipping. Why does it feel like that, bro? Jag undrar. Jag, det är inte så här att jag säger det. Bara why do you, alltså jag vill verkligen veta. För jag vill ju självklart att du ska känna dig del. Jag vill ju att du ska känna dig liksom sådär, va. Du svarar inte det jag skriver. Elvine, du har inte skrivit på jättelänge. Om det var det där, var det senaste, kan du svara här? Var det senaste kan du bli min duo? Var det senaste du skrev? Var det senaste du skrev? Ja, yeah, det gick. Jag blev kämpa. Oh, det där är farligt alltså. Du är, that's sharp as shit. Ja, men det var ju för ett tag sedan. Jag missar, ibland missar jag Elvina. Förlåt att jag missar, men ibland kollar jag ju bort här för att kolla på spelet. Så jag missar ju väldigt ofta. Hatar du mig nu? Why the flip what I hate you? Vi startar när det blir 85 stycken som är med nu. Annars startar vi inte, men vi kommer ju bli 85 som kör upp snart. Om ni sa att ni inte vet hur man går med och så vidare, då lyssnar ni på mina instruktioner nu. Så. Först och främst måste du skriva, sätta in game mode som vi kör på. Game mode som vi kör på är helt vanlig battle royale game mode, hörni. Så sätt på helt vanlig battle royale solos. Det är inte duos, det är inte squads, det är inte trios, det är inget sånt där. Det är helt vanlig solos. Efter det måste ni självklart skriva in en custom key, och då gör ni så här, hörni. Ni går ner här vid alla de här game modesen. Och så går ni ner en gång till så att ni är den här facet här. Den ska bara boom försvinna. Sen står ni här nere, ser ni min här? Nej. Åh, herregud. Custom key står det där. Här skriver vi in bajs 3, eller bajs 1 menar jag. Förlåt, bajs 1. Om det är så att du inte vet hur man stavar, står det på skärmen och så vidare. Det är små bokstäver, inga mellanrum. Acceptera, tryck ready för att vara med. Vi startar när det blir 85 personer. Vi kör ett 100 spel och landar i snooty steps. Okej. Alright. Gillar du schimpanserna? I very much like that, schimpans. Det. Har du någon som är unreal som kompis? Nej. Jag har varit unreal though. Jag är bannad från din Discord. Är du Pax eller är du inte Pax? Alltså det är lite svårt där nu. Nej, du är inte Pax. Det är självklart du inte är Pax. Om det är så att du är bannad från Discorden, så är det så att du har gjort någonting för att vara bannad. Om det är så att du vill gå lite mer in deep på det, så kan du personally skicka på Discord till mig. Så kan vi fixa det där. Tjenare Elmer. Ska du vara med eller? You are best in the world. Thank you. Professor Adam, okej, jag kan kalla dig Professor Adam. Alltså, kan du testa att göra en Nicky 30 custom? Vad är ens en Nicky 30 custom? Kan jag joina ditt party om jag giftar dig ett skin? Ja, det är klart du får joina mitt party. Men du får joina mitt party även om du inte giftar ett skin. Men vi kan bara inte, du kan bara inte göra det just nu. Just nu kan vi inte spela med clips eller vad det nu heter. Just för tillfället så kan vi inte spela. Vi kan säkert spela innan efter streamen, kan vi säkert spela offscreen. Och offstream heter det. Nu vi startar dig, två personer till behöver vi. Två personer till om jag dör. Nej, jag addar dig upp. Det är mindre chans att jag addar dig om du dödar mig. You think you're the king? I'm the king. Ja, hörni, ska vi göra en sån? Ska vi göra en sån där recap of you think you're the king, I'm the king? Jag har inga problem med att göra det.
Jo, då har jag faktiskt visst nu när jag tänker efter. Då startar vi, hörni. 100 spelare landar i Snootysteps. Om ni sa att du inte kommer med i just detta gamet som vi kör nu, så får du en till chans efter detta, för vi kommer köra flera. Ni kommer få flera chanser helt enkelt, hörni. Så, vi kör att 100 spelare landar i Snootysteps. Man måste stanna i Snooty, vad som än händer. Vi tittar på Discorden vad jag skrev. Snart kan jag göra det. Vad är den mest rara skin? Alltså, jag vet inte riktigt. Jag har ett sånt där exclusive skin, om du vet vad det är. Exclusive. Så är ni, Snootysteps är rakt fram, typ 10 sekunder in, och så hoppar man till höger. Okej. Janik i 30 Customs. Vad tycker du om mitt nya namn och profilbild? Unreal Hugo. Vem är det du? Det är så svårt, för att det finns två stycken Hugos. Det är det som är problemet här nu. Det är därför jag så här blandar ihop er ibland. Jag kommer dö direkt. Alltså mannen, du är inte själv. Du är inte själv. Jag kommer dö med en gång, jag också. Alltså. Ja, ah, det är helt lugnt, professor Adam. Det är helt lugnt. Tjenare, Ebbe. Okej, okay, då kör vi. Man ska landa med det här stället. Det här är snutigt för de som inte vet. Ni måste stanna där även om zonen kommer. Så zonen kommer att komma, hörni. Men då måste ni fixa heals och allt sånt där. Det är helt lugnt. Nej, basket boy. Det där får du inte skriva i chatten. Nu vet jag att du skrev det bara för att vara en så här skön grabb liksom, men ändå du får inte skriva det. Ja, tyvärr, egentligen skulle du få typ så här 1 eller 2 minuter nu, men det är lugnt. Vill du spela med mig någon gång, bara om du vill. Vi efter det här, hörni, efter streamen så kanske vi kan köra att alla medlemmar kan köra med mig. Men vi får se. Boven, tjenare, vad är det? What is it? Alltså det är lite svårt att få ett bra dropp här nu också, alltså, men man får försöka sitt bästa alltså. Åh nej, alltså jag vet inte om jag ska längre. Det är det här som är problemet. Jag kalkylerar alltid fel så att jag hamnar för lågt. Men Snooty är ju liksom i en grop. Så om man hamnar lågt så får man ju perfa dropp ju. Det här börjar bli bra. Jag vet inte riktigt vilken tid jag sa, kanske, så vi får se. Vi får se, det beror på lite vad streamen, hur länge streamen är liksom. Men vi ser. Kan jag spela då? Ja. Vad skrev han? Han skrev F-ordet yeah. Så fuck yeah, skrev han. Jag vet att, alltså, jag ibland svär jag på mina streams. Men då svär jag liksom glatt som han gjorde. Inte så här liksom... jag kan inte ens ge ett exempel om jag ska göra det här. Men ska vi se här, kan vi få en kista eller? Chest right off the bat, that's what we like. Oh my god. Var kommer ni ifrån? Stop that shit right now bro. I need some mats, nu med en gång. Jag är rädd att de bara kommer springa rakt in här och bara slicea my throat alltså. This chest is mine. Oh, den här shotgunen är skitbra. Du kommer ner hit. Den här shotgunen ska inte bli röd. Ingen ska få den här shotgunen. Ska vi se, vad har vi att jobba med här nu då? Vi har inte så mycket shield. Vi har ingen shield överhuvudtaget. Och ni, alla ni som precis kom in på streamen eller har varit där ett tag, vi kommer att köra flera hundra spelare i Snooty. Så stanna kvar så kommer du vara med efter denna. Vi startade precis och det kommer nog att få ta ett litet tag. Men kom tillbaka till streamen om ett 10 minuter kanske eller någonting. Så kommer du kunna vara med. I promise you. Woohoo! I'm not gonna go in there. What the flip. Okej. Folk, alltså min grej är inte what the hell. Min grej är what the flip alltså. Vissa folk säger what the hell, men jag är what the flip alltså. Det är den nya grejen alltså. Vänta, ska vi se. Jag måste secura. What? Vart ska jag gå? Han äger med tom i tak. Så okej, okay, vi får stanna här. Vi får bygga en liten ny bas, en liten minibas här. Men det är typ safe, det är typ mer safe att ha en minibas. För då är det inte lika många dead angles så att säga. Ska vi se här, är det en grabb här? Alltså mannen, om du kommer hit igen, I kill you, I slice you to pieces. Okej, okay, ska vi se här. What? Vad är... Blood checkar. Nu har vi massa heals och grejer. Massa heals, vi har några medkits. Men det är bra att ha medkits alltså. För nu har vi också asmycket mats att jobba med alltså. Vi increasar lite där. Vi har i zonen.
Nej, det är bra zon, alltså det är bra zon. Eller ja, bra. Jag vill ju nästan stormen kanske komma om jag ska vara ärlig. Men alltså, ska vi se. Hur kan vi bygga en basa nu? Oh, det här är bra. I like where this is going. Vad behöver jag adda dig för tusende gången? Jag vet inte, all right? I don't know. Wow, här har vi en dude nu. Okej, men hörni, alla ni som precis kom in på streamen, vi kör att 100 spelare landar i snooty steps, så man måste stanna där hela gamet. Just nu började för ett par minuter sedan, men ni kommer att kunna vara med efter den här, jag swear to god. Han är ett HP! Nej, han är ett HP, Jesus! Okej, nu måste vi expanda, våran bas här nu. Vi måste expanda som bara den alltså. All right. Så. I don't know what to do. Varför lät det som att någon rebootade eller bara jag eller? Startar ny, efter denna startar vi nu. Om du vill kolla in medlemskap skriver du utropstecken medlem. Vet du vad, jag kan faktiskt göra åt dig. Så nu kommer också Noel komma in här bara för att jag skriver det. Men kolla här, så kommer Nightbot skicka en länk så kan du kolla lite där. Bara checka in det. Nej, okej, jag vet inte vad jag säger. Men, Oh! What? What the flip? Åh, det här är bara mitt gamla place. Okej. Ska vi se, tack. Medlem, utropstecken. Lime. Ska vi se. Alltså jag expander som bara den. Danneboy lever. Har vi någon annan dude som lever då som jag känner igen? Jag den där första kilden inflyg i mushroom. Ja, det är en liten. Nej, det är typ ingen del som är utanför tyvärr. Alltså, nej, vi behöver delar som är utanför. Zonen måste bli lite bättre för jag har ju ett medkit. Och vet vad, nu när jag tänker efter ska vi nästan stäka lite äpplen. Här slänger jag allt som jag behöver plocka upp här nu. Eller... medkittet kanske jag ska hålla i ett litet tag här nu. Här kommer jag slänga alla mina vitor och allt sånt där som jag behöver för att överleva det här hörni. Ska vi se här. Har vi något nedanför här kanske? En dude maybe. You here bro? No, you're not here bro. Flip you bro. Jag lever. Det är bra. Det är många medlemmar som lever alltså. Ni är bra på Fortnite. Okej. Ska vi säga, vad är ni på mappen? Jag har ju det här, typ, vad säger man? The main building. Eller, ja, jag tycker det är the main building som jag är just nu, eller? Vad skulle ni säga? Vilken är the main building? Jag lever, det är gött. Okej. Har vi någon annan som lever då? Någon annan som inte är en medlem? Anybody else? Ska vi säga. Är inte han här grabben precis? Wow! Han äger labben, om jag skulle stå där tidigare, då skulle han äga, men vad slajsar, han skulle vara död. Ska vi säga, jag, var är ni någonstans? Chicken blood, du har inte skrivit något idag. Chicken blood, du måste ju varna mig när du är inne på streamen. So I can say, hi, how are you doing? Wow! What? Man, Darman 5, you're not Superman. Nej, det här är ju någon himla svett alltså. Ditt svett! Nej! Han är ju noll ping! Hur blir man medlem? Skriv utropstecken medlem med små bokstäver så kommer en bot skicka ut en länk. Där kan du checka in medlemskapet och allt som man får när man blir medlem. Det är inget måste att bli medlem, det vet jag ju att ni vet. Men ibland skriver folk lite weird så här, måste man bli medlem? Liksom, nej, det måste du inte. Okej, ska vi se här. Nej, han tog det här med! Mannen! Vad är det här för himla? Vänta, vad heter sådana här spel om man ska säga ta över? Så här, vad heter det? Så här colors när man ska så här, när ens färg ska typ så här expanda och bli större. Vad heter det hörni? Är det någon i chatten som kan det eller? Vad heter det när man ska expanda sin egen färg typ? Vad heter det? Jag kommer inte ihåg. Det är precis så här. Man bara ska claima land. Det är det enda man ska göra. Det är bara claim land alltså. Vem är det här? Är det mina eller? Ja, det är. Shit. Jesus, okej. Okay. Ska vi se. Min pappa vet hur ni. Ja, det är nice. Det är nice att ha lite. Jag vet inte vad jag tänkte säga. Gud. Jag vill vara medlem men jag är fattig. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Jag får börja med medlem giveaways. Eller medlemskap. Alltså jag ger ut. What? Vi har en sån här hoppgrej. I saw you. You can't flipping do that. Bedwars. Hur är det med dig? Hallå. Hur är man med? Menar du? Förlåt. Jag kommer berätta hur man är med efter den här.
Kolla nu, nu fejkar jag att jag stack härifrån. She clap you, she flipping dead. Resetta, resetta, in! Boxa! Var är mina grönsaker? Grönsaker, grönsaker. Ah. Hugg sönder! Okej, okay. Då påverkar med, då påverkar med. Hur mycket kostar creator code? Menar du att ha en creator code eller? Nej, det gör det inte. Man måste bara ha ett antal followers typ. Helt enkelt. Så det finns ett sätt att få en creator code utan att ha 1000 followers. Men det får du söka upp på YouTube. Det kan inte jag om jag ska vara helt ärlig. Men hörni, alla ni som kollar just nu, alla ni som är inne på streaming, kolla mina mätstockar. Alltså. Det här måste nästan vara en winst. Alltså. Det här måste nästan vara en win. Var är han här grabben någonstans? Jag bara letar efter honom. Alltså Jesus. Zonen kommer! Vi är inte innanför zonen längre. Kan adda mig tyvärr inte då mannen. Jag addar ingen just för tillfället. Jag kommer att börja adda folk när folk vinner customs och så vidare. Men inte just för tillfället för jag kan tyvärr inte adda så många fler. Ska du skaffa en sen? Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Hur? Vad menar du med hur? Menar du hur man är med eller någonting? Men hörni, alla ni som precis kom in på streamen, ni kommer att kunna vara med efter det här. Vi kör ett 100 spel och landar i snooty steps. Och man måste stanna där hela gamet. Och om ni så att ni inte vet hur man går med, då kan ni börja med att sätta på solo game-modet. Och sen måste man ha en custom key efter det. Men jag kan tyvärr inte berätta custom keyn förrän jag har skapat en ny. För jag måste skapa en ny efter det här. Jesus, vad clean till att köra nu då? Jesus! Hey, a movie. Okej, what? What? Hey mannen, det där gillar jag inte då. Det där gillar jag inte alltså när folk bara snikar upp på mig som en liten råtta alltså. Nej, och vet du vad? Jag förlåt för språket. Det kanske var lite för jag klämmer grinan så. Okej, vem var det här? Är det här Fishy så skjuter jag dig. Om det här är Fishy alltså. Nej, det här är Fishy. 100% det här är Fishy. Och du håller ingenting där va? Nej, nej, nej. Jag klämmer kusinerna too. Nope. I don't do collabs right now with people. I just do my own thing. I like to do my own thing. Spamma inte tack. Spamma inte tack. Din stream är efter. Ja. Den är lite segare faktiskt. Nej. Så alla ni som precis kom in på streamen, vi fortsätter att köra 100 spelare landar i snutisäpp. Nu kommer stormen här hörni. Nu kommer flipping stormen. Men efter det här så kör vi fortfarande att 100 spelare landar i snuti. Och om ni sa att ni vill vara med så kommer ni kunna vara med 100% hörni. Men just tillfället så är vi inne i en match. Så efter den här kommer ni kunna vara med. För vi kör flera stycken. Woho! Nu måste man boxa här alltså. Nu måste man ta sig in. Nu måste man stanna kvar här i snu. Ja, nu är det en grabb som håller på att fuska där borta va. Ja, det är en grabb som fuskar. Det är inte så jättekul. Men det är lugnt. Så det här är det längsta man kan komma nu. Det här är längsta man kan gå. Längsta man kan gå. Nu kör vi. Alla spammar jag. Va? Why are you gonna spam yeah, bro? Okej, okay, ska vi se. Var är folket där? Var är folket där? Det är en grabb i den där busken, 100% alltså. Kolla nu när jag headshotar honom. Woo, Elvin! Aimet sitter där alltså. Aimet sitter alltså. Alltså, suger. Jesus, vad dåligt aim. Oh, smiles! Smiles och Noel är kvar. Edmund is back. Edmund is left. Så ni alla ni som precis kom in på streamen eller har varit här ett tag, om det är så att ni inte vet eller visste det, vilket ni borde veta nu för att ni typ skriker ju det varenda sekund, så är det så att man kommer att kunna vara med där 100 spelare landar i snut i steps efter den. Hörrni, så stanna kvar så fortsätter vi köra det här. Nu är det ju en dude som är... Det där är fishy 100%. Det där är fishy, hörrni. Det där är fishy 100%. Alltså nej, jag ska griefa Fishy. Är det där Fishy? Helmen, lever du? Jag dog av Noel. Ja, jag såg det. Varför har du börjat prata så mycket? Jag pratar så mycket för att jag gillar att prata så mycket just nu. Eller alltså idag har jag energi, om du fattar vad jag menar. Ibland har jag inte så här mycket energi som jag har, men det varierar lite. Det varierar lite. And, for the most of the time. Alltså gör collab med Casina 2. Nej. I'm not gonna do a collab. Ni skrek ju häromdagen att jag håller på att kopiera dem. Varför skulle jag nu bara gladligen, helt ärligt? Jag kommer kolla på er video dock. Det kommer jag göra när ni skrev typ så här att Elvin håller på att kopiera er. Men det ska faktiskt vara kul att kolla på. Jag kan kolla på den på streamen kanske någonting. Okej, vad har vi folk här nu? Alltså jag är inte så mycket val än att bara gå och dölt någonting. Alltså helt ärligt, jag har inte så mycket val. What? What? Surf
Legend alltså, Surf Legend, det är bra gjort. Det är bra gjort Surf Legend. Ja, han är kanske, det var kanske han är som jag misstog för, vad heter han? Här har vi Noel Isblä, Noel har ett medkit. Sen har vi Elfstone, ja men mannen. Du sitter inte i zon. Du sitter inte där du ska sitta, mannen. Du måste vara mer in, gå mer in. Gå mer in, annars flipping killar jag dig. Kan du ge mig en shoutout? Jag har tyvärr ingen shoutout, jag bara shoutout till folk som är medlemmar. Och folk som kanske har gjort något jätte snällt. Jag vet inte vad jag ska säga. Men vi har Monaco Edmund här, hörni. Vi har Monaco Edmund. Sen har vi Anonymous här som tyvärr fuskar, vilket man inte får göra menar jag. Men det är inte så mycket jag har gjort, hörni. Det är inte så mycket jag har gjort. Se till att gå med i länken i beskrivningen. Alltså Discord är länkad i beskrivningen. Och gå med i Unite, för då kommer vi kunna köra de här och bara banna den här lilla grammet som håller på så här. Griefer mot Griefer! Griefer! Det är så roligt att de är fortfarande i zon fast de griefar och förstör typ. Eller förstör och förstör. Men de är inte där de ska vara. Här vid Chan Li. Jag tror att jag stannar kvar lite och spektar. Nej, vet vad jag skämtar. Nej, jag skämtar. Så fort de började dansa där, alltså, jag gick så här och sen var direkt sådär. Okej, okay, känner Lukas A? Vem är Lukas A? I haven't seen you before. Kan vi spela? Tyvärr kan vi inte spela, men du kanske kör samma game som mig. Så ni, om ni så att ni inte vet hur man går med etc. Eller vad hela finns namn heter, hörni, då gör ni så här. Först och främst måste ni sitta här, vänta tills den här skiten är färdig. Efter det sätter på en helt vanlig Battle Royale game mode, för det är Battle Royale som vi flippin kör, hörni. Efter det så kommer ni behöva en custom key. Så det är solo game mode, Battle Royale, custom key behövs. Men custom key kan ni inte skriva in ännu, ni. Senare Elias, som är du idag? Okej. Ska vi se här. Okej. Så Lufix säger, så heter du. Du heter inte det. Men Monaco Axel! Woo! Monaco Axel! Gör kollab, men nej! Jag vet inte, nu ska jag bara kolla en grej lite fort. Wait a bit. I'm just gonna check something real quick. All right, there is it done. Let's go. Kan vi köra skin contest? Vi kan köra skin contest lite senare, Noel. Inte just för tillfället, det blir inget skin contest. Men vi blir lite senare. Så vi har Monaco Axel här, vi har Leon Eriksson. Heter du, antar jag. Sen har vi en grabb som fuskar och håller på här. Why? What do you mean, cola kebab? Cola kebab. What the flip you mean? Senare Mr. Jocke Boy. Jocke Boy. Mannen, du håller på och fuskar just tillfället. Om du inte går tillbaka nu så kommer du bli bannad för alltid. Eller så tar jag bort dig från kanalen. I don't know. What the flip you mean, I don't know. Eller ja, ni skriver ju i chatten och pratar med honom självklart. Här är vi en till grabb. Alltså mannen. Why you flipping do this shit? Why you do this shit? Du var ju chill förut att dansa AFK-emoten. Hellre att du dansar AFK-emoten än att du går runt sådär. Oh! Boxed by! Boxed by tog vi ut en Louis-fix, som jag kallar dig. Jag vet att du inte heter det. För tusende gånger. Alltså, varför skriver du alltid sådär? Vänta, jag ser inte, för det är ditt hjärta i vägen här. Ja, det gills. Oh, nej, det gills inte. Det är inte griefa, det är att fuska och... Gud, fast fuska och griefa är ju typ samma sak. Okej, så vi har boxed by. Sen har vi en grabb som fuskar här igen, fast den är fortfarande i zonen. Så I don't know what the hell. Nej, han var inte alls i zon. Okej, sen har vi Surf Legend. Han är i alla fall en legend. Han lever upp till sitt namn i alla fall, som ni kan se här. Sen har vi någon annan grabb som jag inte vet riktigt vad han håller på med. Han sitter i en kona. Jag vet att du var utanför innan, mannen. Men tack så jättemycket för att du gick tillbaka igen. Du fuskat ju, som man kan se där, att du har andra vapen. Snälla, gör inte det igen. För annars så blir jag väldigt ledsen. Kan jag vara med i nästa game, tack? Ja, det är klart du kan vara med i nästa game. Allihopa som vill vara med kommer att kunna vara med. Så alla ni som kollar just nu, är ni. Efter det här, efter att vi är färdiga med den här, så kommer vi fortsätta att köra 100 spelare landar i Snooty Steps. Efter det kan vi köra 100 spelare i Skingo Test. Efter det kan vi köra vad som helst. Men vi kommer köra lite nu att 100 spelarna är snudd i stämps helt enkelt. Oko. Hur skriver man in koden? Jag berättar efter det här hur man skriver. Nej! Blir han... Okej! Jag trodde han blev snipad eller någonting. Han bara dispånade typ. Jag vet alltså. Ha det gött, Smiles. Ha det jättebra.
Okej, okej, okej. Ja, hämta lite godis. Det är bra. Det är bra, det är bra. Tja, tjenare Lukas. Lukas, är du... Det är inte du som är Lukas... Vad heter han? Viktorsson heter han, va? Vi har Alvin Viktorsson, sen var det Lukas Viktorsson. Okej. Ska se, jag måste bara kolla lite. Boven är en bra youtuber. Boven är skitbra youtuber. Boven är skitbra. Det är nice. Det är nice. Ska vi se, så vi har Boxed by. Sen har vi Eggie Boy som håller på att förstöra. Självklart. Alltså kolla på den här nuben. Kolla på den här nuben. Vad håller han på med? Mannen, gör en trippel nu. Nej, vet vad, jag skämtar. Jag orkar inte hålla på. Men nu är alla ni som precis kom in, om det är så att nya precis kom in, så kommer vi fortsätta köra 100 spelare nu. Oh my god. Oh my god, Storm Sickness kom in här nu. Nej. Nej. Jag tror att eller vänta va? Nej. Nej. Jag hann inte se vem som vann. Vem vann nu? Vem vann? Vem var det som vann? Vem var det som vann nu? Who the flip just won? Who the flip just won? What? Jag hann inte ens se. Det bara stod was lost to storm, was lost to storm. Slimle! Tack så jättemycket Slim. Tack så jättemycket för pickaxen. Alltså Slim. Åh gud. Alltså nej, tack så jättemycket mina medlemmar. Alltså I don't know who you are. Jesus, vad nice pickaxe. Jesus, tack så jättemycket Slim. Jag kommer nog börja med den här pickaxen, sen går jag över till den andra. Tack så jättemycket mannen. Hörrni, vi fortsätter med att 100 spelare landar i Snooty Steps, så se till att ni sätter på solo game modet, så kör vi inom kort helt enkelt. Jag ska bara se här, vilket skin vill jag gibba mig idag. Jag tror nog jag tar den här, va. Han är pass. Och det är lite, det passar lite, men det är inte så här, det reminder mig lite av så här, vad heter det, Ninjago alltså. Ninjago. Kom du fjärde plats, det är nice, det är nice. Ja men han vann inte. Han förtjänar inte att vinna, för han jag vet att mannen, jag vet att du blev snäll i slutändan, men du förtjänade ändå inte vinsten där tycker jag, för att du fuskade ju halva gamet typ. Men nej, där har vi nya custom keyn, den står på skärmen just nu, det är Bice Flipping 2 som ni kan se där. Okej. Okay. Okej. Okay. Men O2, hur länge är du aktiv? Hur länge är du inne? Elvin är skamma som barn. Hur? Hur? Säg helt ärligt, hur? What have I done to be called a scammer nu då? Jag är inte liksom, jag är inte sån. Jag är inte sån. Jag vann. Ja, det är ju. Vänta, vad heter du? Vad är ditt Epic Games namn då? Har du sett mina videos? Nej, jag har inte sett mina videos. Nu ska jag bara kolla en grej i Discord här. Nu skriver Hellman och tror jag. Okej, okej. Okej. Ska bara kolla lite här. Ska vi se. Helmer, vart har du skrivit någonstans, Helmer? Vart har du skrivit? Råkar logga ut från det roliga är att jag råkar också logga ut från YouTube häromdagen. Och så tänkte jag så här, vänta, kommer jag ens ihåg mitt himla lösenord och allt sånt där? Så började jag typ halvt gråta. Nej, det höll jag inte på. Men det var nära. Jag är medlem på en annan konto, kan du ändå mig. Ja, vad heter du då? Säg ditt namn då. Ha? I show meet, säg ditt namn då. Bara att du heter I show meet så vet man ju redan liksom. Lite upp är det. Okej. Ska se. Okej. Vad har du skrivit någonstans? Ta! Var det? Jag ser det, Helmer. Vi får se lite där. Vi får se. Men det, jag säger inte nej. Jag säger inte nej, Helmer. Jag är medlem, kan du adda mig? Du är inte medlem, mannen, för jag ser ju att du inte är medlem. Vad gaggar ni om? Ni är inte alls medlem, bara. Va? Professor Adam är bäst på Fortnite. Okej. Hörrni, då startar vi om 10 9 8. Vad är det här på min mikrofon? What the flip? 10 9 8 7 6 5
4, jag vet inte, 15, 3, 2, 1, 0. Då kör vi, hörni, allihopa landar i snooty steps. Efter det här så kan vi kan köra liksom alla de här andra sorters grejerna, hörni. Så det är fett, fett, fett gött. Vänta lite. Vänta lite, vänta lite. Ska bara kolla lite, ska bara kolla lite. Okej, okej, okej. Jag testar hur smart du är. Jaha, jag testar hur smart du är. Men nu tror jag... Nej, så dum är jag inte. Alltså, så jag går inte på den här skiten. Alltså. I don't go på den här skiten. Okej, okay, ska vi se. Hur har alla ätit din mat idag då? Vad har era meals bestått av? Hur hittar alltid Noel mig? Det första han gör. Okej, okay. Så snooty steps, hörni. Allihopa landar i snooty steps. Snooty steps, det är hot drop. Snooty steps, det är första som händer. Rasmus. Okej, okay, vi har Rasmus. Vi har någon annan person som skriver Yo, tillbaka till dig. Min första gång, Kakan. Ej, det är första gången du är med på i en custom. Hörrni, allihopa som precis kom in på streamen. Efter det här så fortsätter vi med 100 spelare andra i snooty steps. Vi kanske till och med kan byta om det så att ni vill det. Men just till för att köra 100 spelare andra i snooty steps. Nu ska jag visa skärmen här, för nu är det hot drop som in i bomben här. Om du inte skämmer barn, andra dig. Ja, men vet du vad, jag skämmer barn själv. Förlåt, du fick mig. Jag råkar inte, jag glömde att ta bort den här. Aj, nu är jag död. Bara för att jag gjorde det. Nej. Döda mig inte så får jag en gift av rostbiff. Nej, jag skämtar. Nej, döda mig inte. Rostbiffen, det var bara så ett skämt för att du, ja, du fattar. Det var bara så här snällt skämt typ. Det var roligt. Brandboy. Tjenare mannen, det var ju ett halvår sedan jag såg ditt namn. Hur har du mått, hur mår du, hur har du gjort under denna tiden som du inte har varit och kollat på gamla goda Elvina, va? Va? Nej, sorry Rostbiffen, det var inte så jag menar, förlåt. Då ska vi se här, alltså nej, vad är det här? Ge mig den kilden, spring, oh my god. Jag måste verkligen bygga en bas här nu, för om jag inte bygger en bas så är jag helt död, alltså. Då är jag ju död till all, på alla sätt och vis, alltså. Ska vi se. Boom. What the flip. Jag är fortfarande lite skraj här nu. Jag är skraj. Har inte varit inne på ett tag. Men jag mår bra själv. Jag mår bara bra, mannen. Det går faktiskt bra. Alltså. Det går faktiskt bra med allt. Alltså jag har kommit fram till att jag ska bli en streamer. Sluta med YouTube. Nej, jag skämtar. Jag vet inte varför jag sa det. Men det var bara... Jag skulle bara ha någonting att säga. Tjena det faceclip som är du idag. Är du med eller? Hur många i chatten tänker vara med efter den här rundan? Det är lite synd nu. Hjalmers dör i chatten. Danneboy. Slicer det där dudes throat alltså. Han slicer det. Tjena det Rasmus. Åh, det är synd alltså. Jag hade en... Vad heter det? Min första... prenumerant hette Rasmus tror jag. Eller andra prenumeranten, Smiles var min första tror jag. Sen kom en annan person som heter Rasmus. Och han är OG man. Men jag kommer inte ihåg om det är det du som är det. Känner du Mr. Jockeboy? Ska vi se här. Jag måste hämta vatten efter den här rundan. Säger jag det nu. Jag måste hämta vatten efter den här rundan. Alltså Jesus. Min mun. Alltså jag pratar ju snabbare än jag vet inte vem, alltså, om jag ska vara helt ärlig. Ska vi se. Alltså den här pickaxen, tack så jättemycket till dig. Slim Blä, tror jag det var som... kan vi spela? Tyvärr kan vi inte spela idag, men du kan få med i denna. Tänker du vara med i denna så är det skitnice. Och alla ni som precis kom in, nu tycker jag bara remind er. Ni kommer att kunna vara med där vi kör 100 spelare i snut. Det vi kör det just nu. Efter denna kommer vi fortsätta med det. Sen kanske vi kör hide and seek. Sen kanske vi kör skin contest, whatever hörni. Men just tillfället gör vi så här. Monkey, det har jag inte sett innan. Alltså, eller är det sen någon ny profilbild eller? För jag har aldrig sett en profilbild innan. Gillar du Monaco Axel? Ja, Monaco Axel, han är kung alltså. Han är skitbra på Fortnite också. Vad säger du? Jäses. Okej, okay. Det finns en gammal aimbot, skriver en grabb här nu. Tjenare Ville, hur mår du idag? Vad har du gjort idag? Vad har du ätit för middag idag? Var bor du? Nej, jag skämtar. Men helt ärligt, skriv något i chatten då. Vad har ni ätit till middag idag? Jag vill veta. Liksom, skriv något roligt. Vad är det konstigaste ni har ätit i chatten? Helt ärligt, skriv det konstigaste ni har ätit i chatten. Nu med en gång alltså. Det konstigaste jag har ätit måste det vara... Alltså ändå, vad har man ätit som är konstigt? Vad är ens konstigt liksom? Jäses.
Ja, Jesus. Ja, men det är väl säkert Jesus bara, fast jag säger på mitt sätt liksom, om du fattar vad jag menar. Sniglar, usch alltså. Sniglar, var har jag ätit sniglar någonstans, Noel? Hörrni, banna gräsgubben, gräsgubben, du är cancer nu. Nej, men gräsgubben, försök att inte skriva det där, för det är lite weird om jag ska veta. Det var ju roligt nu, jag fattar att du inte är så här, jag fattar att det inte är på det sättet. Men, försök att hålla dig från att skriva det, för det är inte så jätteappropriate. Din pille... Alltså, mina mods skulle vara här nu, då skulle ni försvinna. Ni får inte fortsätta, om ni skriver det en gång till, nästa person som skriver något olämpligt kommer tyvärr få 10 minuter timeout. För ni får inte skriva det där, hörrni. Det där är jätteweird, det där är hur weird som helst. Grodben, alltså, det är ändå weird att man äter det, alltså. Att inte äta på 3 timmar. Kotunga. Jesus, vad äckligt, har du helt ärligt att äta den skiten? Folk typ så äter ju aphuvuden och skit i andra länder. Det är bara jag som har hört det om det är. Är det någon där som har sett på Indiana Jones när de äter aphuvuden till typ så här middag eller någonting? Nej, jag vet inte vad han säger. Men så typ så här, är det någon som har sett det eller? Har ni sett Indiana Jones när de äter aphuvuden? Det är så himla äckligt alltså. Men det är bra vibes alltså. Vad är det som har hänt här med marken ens? Vad har hänt här med den här marken? Kan vi göra något annat? Vi kanske kör något annat. Det var jätteäckligt. Vänta, vad hade du ätit? Ja, du har ätit kotunga. Gabriel, ja. Ja, ja, ja. Det är bra. Det är Indiana Jones alltså. Det är Indiana Jones, det är det bästa flippen skiten som finns alltså. Vi får göra en poll sen, fråga många som faktiskt sett på Indiana Jones alltså. För om ni inte har sett Indiana Jones, så är det ett måste. Alltså, det är verkligen, ni måste se skiten. Jag vet att det är typ 50 år gammal. Den är inte 50 år gammal. Men, ni fattar vad jag menar. Hur är bilden som du har? Jag kör på PC, kör du på PC så kan du sätta på någonting som heter performance mode. Då blir bilden så som jag har dem. Legospelet, åh, sådana jätteäckligt. Vad heter du? Jag heter Elvin, E-L-V-I-N heter jag. Jag har ätit älgfot. Alltså det, tänk att det var weird shit som vi äter, fast som inte är weird för människor liksom, för att det är det vi äter för att överleva. Vi äter liksom, tänk att det var alltså what. Jag har Indiana Jones i förra. Indiana Jones i förra. Alltså nästa gång han kommer ut, alltså det är nästan så jag kör bra någon. För han har så baggy jeans också. Det är skitnice. Alltså det är värsta så jag tror vi ska gott. Alltså, nej, vet vad, jag skämtar faktiskt nu när jag säger en grej efter. Men han är faktiskt fett nice skin. Väldigt nice skin. Ska vi se. Jag är på McDonald's, vill ut min läsk. Proffs, nej alltså. Hur kollade folk eller stirrade folk på dig? Det där är pinsamt, alltså, det där är pinsamt. Jag har typ aldrig, alltså what? Ah, ja, han var i Battle Pass, skämtar du? Var han i Battle Pass? Jag åt krokodil. Hur äter man krokodil? Men de sa det, har du ätit det i Florid? Aj, alltså vad är det nice stället ni har rest till då? Hur många här har rest till Spanien då? Alltså jag har inte fightats på ett halvår alltså. Nu när jag tänker efter så kommer jag faktiskt ihåg att han var i Battle Passet där. Så det är lite synd alltså, om jag ska vara helt ärlig. Men annars skulle jag nästan köpa honom. Jag har honom, hur många har Indiana Johnson? Det är väldigt många som börjar skriva att han har honom. Men hur många har dem? Skriv nu ni. Gå med gänget här nu, hur många har dem? Nils Kung, bajs, hej, emoji, jag, det är nice, Luke Pro, nice, det är väldigt nice, det är väldigt nice, men alla ni som precis kom in på streamen, om det är så att ni precis kom in, eller bara är här för att bara chilla och ta det lugnt fast inte är med, efter den här hörni, då kommer vi att fortsätta och köra att 100 spelare landar i Snooty Steps helt enkelt, sen kan vi köra Skin Contest, vi kanske köra Hide and Seek, vad ni än vill köra vid slutet av streamen, men just för tillfället kör vi att 100 spelare landar i Snooty Steps, hörni. Gud, vad är Spanien? Frågar du vart? Ja, alltså om jag ska vara helt ärlig så hoppas jag nästan att du frågar vart är Spanien. Nej, snälla skriv att du Mallorca, Spanien, Thailand. Jag ska åka till Mallorca i sommar faktiskt, det är nice. Vad ska ni vara i sommar då? Ska ni åka till något sommarställe? Vad ska ni vara någonstans liksom? Vad ska ni göra? What the hell are you gonna do? Snälla skingotter, ska jag bli snipad av en griefer? Det är synd. Det är någon som sitter och säger att det är en grabb som har aimbot i chatten. Är det någon som faktiskt har aimbot? Vet du vad? Alltså nu går jag ut. Jag skiter i. Nu går jag faktiskt ut alltså. Nu är det dags. Nu är det dags. Och bara se till att... Åh nej. What? Man kan inte farma någonting.
okej, jag går ut hit. Jag bara farmar in det i open. Alltså, nej, du, jag kan ta vilken sekund som helst där nu. Men jag ska läsa era kommentarer. Sorry. Jag ska bara bygga en bås här. Så. Okej, okay, kanske åka till USA. Åh, USA. Alltså, det är en nice land. Alltså. Man vill åka till USA en gång i sitt liv i alla fall. Alltså. Det är någonting som jag ska. Det är en to-do-list. Alltså. Det är min to-do-list. Åka till USA när man är större. Oh my god! Bort med dig, mannen! Bort med dig! Hey, bro! Chill up, bro! Nej! Inte sån här fight, jag tänker inte göra sån här fight, för det här är för confusing för min smak. What the fuck? What? Han dog! Nej! Jag är staty, mannen, jag är staty! Mannen! Monkey! Men upp då, monkey! Nej! Tjenare, Doggo, hur mår du idag? Vad har du gjort idag? Vad vill du med mig? Nej, skämta. Här, du lät som en katt. Okej. Det är 2000 timmar, jag vet, det är alltid någon som griefar håller på. Men det är lugnt, det är lugnt. De flesta får, har vi fått zon hela gamet? Vi har fått zon hela gamet. Eller vi har varit i New York, alltså det är min drömstad. Dit ska jag åka någon gång, alltså. Någon gång kommer jag till New York, alltså. Ska på DreamHack någon gång? Jag har aldrig varit på DreamHack, alltså. Men någon gång går jag väl, jag åker kanske till DreamHack någon gång. Det är kul, jag menar. Ska ni till DreamHack? Är det någon här som har varit på DreamHack eller ska till DreamHack? Have you been on DreamHack, bro? Have you been on DreamHack? I Dubai. Ja, Dubai, alltså. Dubai, det är väldigt nice land, alltså. Men det är fint land. Det är inte nice land. I would never live in Dubai if I could. Men, okej. Min enda som är en bucklist. Pyramiderna i RL, alltså. Det är nice. Okej. Jag ska till DreamHack Winter DreamHack, alltså jag vill också. Det känns mer nice att åka dit på vintern. På sommaren är det inte så jättenice, om jag ska vara helt ärlig. Eller jag menar, jag har ju aldrig varit där. Hur många ska dit? Är det någon som ska dit? Är det inga som ska vara där eller? Jag kommer nog till DreamHack på hösten. Ja, det är nice, boven, alltså. Vi får ses där någon gång, alltså. Vi måste ju träffas IRL någon, liksom. Vad är det här? Men nu är det allihopa som precis kommer in på streamen. Vi har 120 personer som kollar just i tillfället. Efter det här så kommer vi fortsätta att köra 100 spelare landar i Snooty Steps. Som ni kan se där uppe så är det Snooty Steps. Vi kör 100 spelare landar i Snooty Flipping Steps, hörrni. Så är det. Jag tror att jag bara ska gå och hämta något att dricka om en stund, kanske. Eller jag har ingen aning, alltså. I'm just sitting here. Så, jag vill träffa dig, eller alltså samma. Samma. Tjenare, Elvin. Tjenare. Dubai är inte ett land. Jag vet att Dubai är inte ett land. Men jag råkar säga att Dubai är ett land för att vi pratade om länder. Och så blev sån om Dubai. Och så blev... Förlåt! Ja, förlåt, okej? Okay? Just forget about it right now. Du är bra på att få det svara nu. Ja, jag vet att jag är skitbra på att få det. Alltså. Jag tror inte att det är någon i chatten som kan döda mig. Alltså. Nej, jag skämtar. Du lever. Kakan, vem är du? Kakan, var det där ditt första game? Fishy, CVR, ni. Vi har Well, Bell. Och sen har vi... Danneboy! W, oh gud, W's för Danneboy in the chat. Och ni W's för flipping Danneboy in the chat. Bro, Rostbiffen sitter och kampar med Hulken skinnet. Rostbiffen, vad är det? Jag måste se, det här var en griefer. Och ni, jag vet att det är en griefer. Boom, bort med dig, mannen. Exakt. Nej, jag skämtar, förlåt. Förlåt, Volvo-kungen. Du vet inte hur man kör bil i Fortnite Battle Royale. Men ja, skit det. Kan du köra skingotest? Vi kan köra skingotest efter denna, eller inte efter denna. Vi kan köra skingotest om två runder kanske. Två runder, är det okej? Okay? Kan vi säga det? Två runder, hörni. För jag menar, alltså, blir du mobbad i skolan för YouTube? Nej, det blir jag inte. Det är jag mobbar dem. Jag mobbar dem i skolan. Jag är the mobber in the school, bro. Har du Trocadero? Ja, det har jag faktiskt i kylen.
Jesus, varför what? Vilka är det chatten gillar Trocadero? För det är vissa som säger hatar Trocadero. Vissa säger det smakar typ tvättmedel och skit. Jag fattar inte varför de snackade med det. Jag skulle åka till Dubai, men det blev... det är tråkigt alltså. Det är tråkigt. Men det finns alltid andra chanser. Men vill du verkligen åka till Dubai? Vill ni verkligen åka till Dubai? Nu? Dubai, vet ni ens vad Dubai är för land eller? Det är inte världens bästa land, man ska vara helt ärlig. Har du festis? Nej, det har jag inte. Nej, det har jag inte. Ola gillar i alla fall Trocadero, tror jag. Det var jag du skrev till i alla fall. Skitgott i alla fall. Älskar det, jag. Ja, det är gött, nej, det är gött. Ska vi se här. Anonymous, du fuskar. Tack så jättemycket för att du gör det. Fortsätt med det. Nej, du gör det inte alls. Det gör... Flott, all right, flott. Ska vi se här. Det är en stad. Ja, men... Ja! Sa jag att det är ett land? Sa jag att det var ett land igen nu? Sa jag att det var ett land igen? Jag råkar säga att det är ett land. Det är inte ett land. Det är inte ett land. I know that. Jag har bott där. Det är faktiskt nice. Alltså, varför är det så många svenskar? Det känns som att det är väldigt många svenskar som åker in. Men jag ska vara helt ärlig. Och har varit där alltså. Trocadero, det är gott. Ja, det är skitgott. Okej. Kolla om det finns fler griefers. Men det finns alltid fler griefers. Men de suger ju på spelet. Men ja, skit. Boxed by Madrid. Vem är du i chatten? Var är du i chatten? Boxed, I know you're in the chat. Eller det är någon som nämner Boxed by Madrid i alla fall. Älskar dina lives. Tack så jättemycket. Det betyder världen. Alltså, jag skämtar absolut inte. Min mamma jobbar på det stället där man dör. Det är nice alltså. Tell them to sponsor me right now. I want to be sponsored by Trocadero. Sponsra mig nu. Med en gång. Alltså i framtiden, hörni, jag ska bli sponsrad av Trocadero i framtiden. Alltså något sånt där ska jag bli sponsrad av. Gillar du Prime? Nej. Eller Prime kan vara gott, men det är inte värt pengarna överhuvudtaget. Ska vi se, Elvin, jag vill träffa dig. Jag vill också träffa dig, mannen. Det skulle vara nice om vi gör det. Är korv gött eller? Korv är gött. Vilken korv är det godaste? Vad gillar du mest med korvar? Eller vilken korvtyp gillar du? Gillar du så här? Ja, men gillar du bara kokt korv? Är det det enda du gillar liksom? Eller gillar du rökt skit? Eller gillar du fotboll? Jag gick i fotboll tidigare. Då var det ju roligt, men jag slutade. För att jag tappade intresse för det liksom. Det var aldrig riktigt så här min grej till 1000 sådär. Falukorv gött. Oh my god. Don't even get me started. Alltså, falukorv är det bästa som finns. Favoritsport. Jag har ingen aning om jag ska veta. Det finns så himla weird. Zonen kommer nu. Zonen kommer, boys. Så här ser cirkeln ut just nu. Men ni måste stanna kvar här i Snooty Flipping Steps. Allihopa som precis kom in på liven eller har varit här ett tag nu. Vi kommer fortsätta med att köra 100 spelare landar i Snooty Steps. Och jag lovar till 1000% att du kommer att kunna vara med. Så stanna kvar här nu, så fortsätter vi köra att 100 spelare landar i Snutseps. Efter det så kan vi köra Skingotest, efter det så kan vi köra Hide and Seek. Men vi ska köra lite till att 100 spelare landar i Snutseps. Gillar du festis? Ja, festis alltså. Ölkorv, chicken blood säger ölkorv. Jesus, alltså du har 100% rätt alltså. 100% rätt. Och ölkorv alltså, det där är värsta snacket. Om man behöver något, om man känner såhär lite, bara ta en flippin ölkorv alltså. Ni kan ha det bäst, tack. Det betyder jättemycket, mannen. Snälla, kommer på Dreamhack. Vad menar du med snälla, kommer på Dreamhack? Menar du att jag ska komma på Dreamhack? Är du svett på Dahl? Nej. Gillar du fotboll? Alltså jag har inget emot det, men jag själv gillar inte att spela det så jättemycket. Okej. Vill du köra med mig någon gång, Elvin? Ja, boven, vi kommer köra någon gång. Jag har lite grejer. Jag vet inte vad jag säger längre. Hur många här använder kod Elvine i shoppen då? Hur många här använder kod Elvine i shoppen, hörni? Vänta lite. Ska vi se här. Jag, vi har Kakan som använder koden, vi har Boss som använder koden, vi har The Cat som använder koden, vi har Familj som använder koden, vi har Andrea som använder koden. Hallå, vi har 16 000 V-Bucks svar. Matti, I am begging you, use that shit with my code. Nej, vänta, du får göra vad du vill med dina V-Bucks, du behöver absolut inte använda min kod, men det betyder otroligt mycket om du gör det. Tack så jättemycket Sixten, tack så jättemycket Lukas Viktorsson. Lukas, varför har du inte skrivit något än? Bob the King, tjänare mannen, boven, satt in den nu, det är bra boven, fast boven.
What the flip did you just say? You just put it in? You should already have it in. Skämta. Hugo, tjenare igen. Det var länge sedan du skrev något i chatten om jag ska göra det här. Alltså, gillar hockey. Jag har ingenting emot hockey. Men jag gillar att åka skridskor. Men hockey har jag aldrig haft så mycket talang för om jag ska vara helt ärlig. Ska vi se. Jag har inte hunnit. Nej, det är helt lugnt, Lukas. Det är helt lugnt. Ska vi se här. Okej. Vad är koden för att vara med? Jag berättar koden efter den här gången. Så allihopa som precis kom in på liven eller har varit där ett tag. Om det är så att ni vill vara med eller om det är så att ni inte vet hur man går med, då lyssnar ni på mig nu. För det första måste den här rundan bli färdig. Rundan är färdig snart. Vi har aspect här. Sen har vi någon annan graf. Så den här rundan måste gå över. Hörni. Efter det så kör vi solos battle royale. Det är inte ranked. Det är inte något annat överhuvudtaget. Jag ska kolla över kikenblad. Så. Det är helt vanligt Battle Royale solo. Sen måste man ha en costume key efter det. Så är ni. Så det är Battle Royale, det är solo game mode och det är costume key som krävs för att vara med. Hörni. Nej! Monaco Axel! Monaco! Nej! Rostbiffen! Jag har aldrig kommit till Rostbiffen! Rostbiffen, nej! Nej! The Graver? Diaz! Vem är Diaz? I have never seen Diaz in my whole entire life. Så vi har Fischer här. Vi har en till liten grabb som suger på spelet. Kan inte sina... Vad var det jag sa? Han suger på spelet. Vad är det du håller på med, mannen? Det ser ut som att du har lite problem där med ditt internet, eller? Din mamma kanske kommer och drar ut den för att du såg att du håller på och förstör för Elvin. Han är så cool. Okej, men så vi har Taser här. Han förstör också, tror jag, man ska vara helt ärlig. Ja, det gör han. Taser, alltså Taser. Jag har ingenting emot den riktiga Taser-mannen. Men okej, där har vi bara fuskare kvar. Grattis till den personen som vann. Vem var det som vann i chatten? Vem var det som vann? Är någon som såg? Vem var det som såg? The Graver, rätt. Vadå? Varför är det så svårt att säga The Graver? Massa griefer. Nej, det är bara 4 griefers. Nej, det var ju inte mycket, eller? 4 griefers är ju inte mycket. Ja, boys. Vi kommer att fortsätta köra till 100 spelare. Så alla ni som precis kom in på streamen, och ni, vi kommer fortsätta köra till 100 spelare landar i The Snooty Steps. Liksom efter det kanske vi kör hide and seek och så vidare. Nu har Rostbiffen, kung Rostbiffen, har... Pax är tillbaka, Pax, är du på gott humör nu eller? Så är du kung. Alltså Rostbiffen. What? Vad är det här? Vänta, vad är det här för cool pickaxe? Jesus. Alltså ni. Jesus. Tack så jättemycket, hörni. Nej, alltså. Nej, vad är det för... Vad är det för community jag har, hörni. Tack så jättemycket, hörni. Jag ska ge tillbaka till communityn så fort som det bara går, hörni. Men just för tillfället så kan jag bara inte ge tillbaka till er. Tack så jättemycket, hörni. Shout out till Rostbiffen och shout out till alla andra som skickar. Luktar inte blä. Vem är luktar inte blä? Kan inte vara med. Varför kan du inte vara med då? Pax, vad gör du? Är du ute med vänner? Anything like that? Vad är det för pickaxe Rostbiffen precis gav mig? Tack så jättemycket. Alla ni suger. Cursed words. I'm sorry my bro, but you are gone for 5 minutes. Så ser vi om du har lite bättre för humör när du kommer tillbaka. Vad är det för himla grej som jag liksom... Vad är det för pig? Som Rostbiffen. Alltså nej, tack så jättemycket. Helt ärligt, för mycket gifts. Ja, det är för mycket gifts om jag ska vara helt ärlig. Alltså, hörni, jag skojar tillbaka. Vad är... I see. Jag kan få det här bandet för 100. Vad är det här? Hur pickar man med det här? Okej, vi kommer köra nu då att 100 spelare landar i Snooty Steps. Vi behöver en custom key för det. Vi kör solo, så ni. Om det är så att ni vill med 100 spelare landar i Snooty Steps, då lyssnar ni på mig.
Först och främst sätter ni på Battle Royale Game Modet som ni ser där. Det är solo som måste få på. Så sätt på Battle Royale Game Modet. Solo är där. Det är inte ranked, det är inte share build, det är inget sånt där, hörrni. Efter det måste ni också skriva in en custom key. Och för att vara med, hörrni, då går ni ner här. Här ser ni custom key. Nu ska jag bara skriva in en helt ny custom key, hörrni. Sen gibbar vi bara ni. Custom key kommer att stå på skärmen om 3 sekunder. Boom! Där har ni custom key, hörrni. Så custom key är bisex. Om det är så att ni inte vet hur man går med i custom gamet och så vidare, då följer ni mina instruktioner nu med en gång, hörrni. Så det första ni måste göra för att helt enkelt komma med i gamet, så måste ni ju självklart ha på gamet som vi kör. Och gamet som vi kör är helt vanliga Battle Royale solos, hörrni. Så vi sätter på solos. Det är Battle Royale game modet. Och sen måste ni ha en custom key. Och för helt enkelt skriva in en custom key, då gör ni så här. Måste ni gå ner till de här game modsen som ni ser här. Så går ni ner en gång till. Så ser ni att det står custom key här nere. Där skriver ni in BICE 3. Det står på skärmen om ni inte vet hur man stavar. Och så vidare och så vidare. Helt enkelt, hörrni. Sen trycker ni på accept. Och sen trycker ni ready för att vara med i gamet. Så att 100 spelare landar i det där. Det går inte. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra om det inte går. Så ser jag vad vi gör efter det nu. Jag ska bara hämta något att dricka, för jag skriker. Guess what the flip is in my hand, hörrni. Vad är i handen? Vad är i handen, hörrni? Vad var det som jag precis ställde ner? Vad är det här jag håller i just nu, ha? Vad är det här? Vad är det här, boys? Det är trocka flippin där. Och kolla in det här, kolla in det här glaset. Jesus! Tråka det då. Helt gott, hörni. Tråka det då. Sigma Elvin, alltså. Sigma luktar blä. Ska jag dra på mig till Sigma luktar blä? Tack så jättemycket för giften igen, rostbiffen. Och kläpps. Luktar inte blä, heter du. Luktar inte blä, heter du. Ja, tack så jättemycket. Jag är jättetörstig. Efter att jag har babblat som en... Jag vet inte vad det är. Vi startar ner 90 personer som här startar vi, hörrni. Om det är så att ni inte vet hur man går med och så vidare och så vidare. Då gör ni så här, hörrni. För det första måste ni sitta på solo game modet. Och om ni inte vet hur man sitter på solo game modet. Då gör ni självklart så här. Att ni går ner här till alla de här game modsen. Så är det Battle Royale. Helt vanlig Battle Royale. Det är inte seriebild. Det är inget sådär. Så sitta på Battle Royale game modet. Sen sitta på solo. Så det är Battle Royale. Det är solo. Sen måste du ha en custom key efter det. Custom key som du måste skriva in är då det här, hörni. Ni går ner här vid alla de här. Och sen går ni ner en gång till. Så ser du custom key där nere. Det är nice. Och sen trycker du där. Och så skriver du in BICE 6 är det. Ja, BICE 6 skriver du in nu med en gång. BAGS6. Små bokstäver, inga mellanrum och så vidare och så vidare. Tryck accept så kör vi att 100 spelare landar i snut i flipping steps. Vi startar ner i 90 personer som är trygga. 90 personer. Kom snart, ha det gött. Ha det gött. Gå inte att spela, gå inte spela. Jag vet inte vad jag ska göra, för det vi går för 70 personer. Eller 70, ja, 90 andra. Har du hört någon av mina låtar? Ja, det har jag. Ja då. Jag ska erkänna, jag griefade och vann förra gamen. Men nu ska jag landa snut, jag lovar. Tack så jättemycket, Ludde. Det är helt lugnt. Jag kollar på professor Adam. Okej.
Elvine, är du bra? Eller Elvin menar jag, förlåt. Ja, jag är skitbra på spelet. Det är klart du, eller vem vet inte det. Hörrni, nu har jag en liten fråga till allihopa. Allihopa som kollar här på streamen just nu. För det första vill jag bara säga, om det är så att du vill vara med i custom gamet som vi kommer köra nu, där 100 spelare landar i snooty steps, då sätter du på Battle Royale, solo game mode och custom keys står på skärmen. Du går ner här nere, det står det custom keys, ska in by 6, accepterat och ready. Hörrni, inför nästa stream, vad vill ni att vi ska göra inför nästa stream? Och kan ni ha något sådär? Kan ni ha något sådär, typ så här crazy, typ så här som jag, någon himla utmaning kanske, eller något sådär. Alltså, något roligt, ska jag komma in dressed as a banana eller någonting? Eller vad vill ni att jag ska göra, liksom? Okej, vi startar. Där startar vi. Ska vi se. Ska bara ta bort den där lite fort. Så. Okej. Sluta vara bra och starta. Nej, sorry mannen. Sorry. Nej, men helt alltså. Kolla in autofokusen. Kolla in detta glas. Så ni, vi ska landa snooty steps nu. Snooty flipping steps. Där har vi snooty steps. Är du 12 frågetecken med skull emoji? Mannen, what the flip is that supposed to mean? To be fair, what the flip is that supposed to mean? What the fuck? Ej! Låt mig härifrån! Släpp ut mig! What? Släpp ut mig! Jag sitter fast! Släpp ut mig! Jag kommer inte härifrån! Ut mig! Snackar med Elvin, Elvin. Okej, förlåt, det är mitt fel. Elvin, när startar du din kanal? 2023 juni. Den här kanalen fyller snart. Eller ja, den här kanalen om några månader fyller den ett år. Så vi har på det några månader med YouTube. Så ni, om ni gör så här nu då. Om ni åker fram nu, 50 till meter. Och sen vrider ni huvudet här. Space, och så flippin' åker ni. Oh my god. Medlem i en månad, Elvine Flippin har varit medlem i en månad. W's in the Flippin chat. Tack så jättemycket mannen. Tack så jättemycket för att du skriver att du är den bästa YouTubern mannen. Du är den bästa mannen in the world. Tack så jättemycket för att du har varit medlem i en månad. Vänta, va? What the flip, Elvine? Var inte du den första medlemmen på min kanal? Varför blev du nu? Eller va? Man kan se dina kommentarer nu, Hugo. I can see your kommentar där. I can see it. Klister, klär. Ska vi se här. Okej. Så vi har några personer som landar där. Vad hela fin ska man... Det här huset. You already know. You already flipping out. Tjenare, Jesper. Hur mår du idag? Alltså, jag vill bara säga. Okej, ska vi se. Vad händer? Var ska jag landa? Alltså jag vill så gärna leva så jag gråter typ. Ge mig en shield. Yes, shield. Oh my god. Blev du giftad bandlen? Gissa. Tack så jättemycket till er som giftar det här. Okej, ska vi se. Vi måste bygga en 90... sorry kokobulle, så jag menar jag kan ju inte bara låta dig gå därifrån så att säga va. Men ja. Okej. Ska vi se. ES4 har ju fyllt år också, nej. ES4 har ju fyllt år för hela fridens namn. Vad säger vi till ES4 nu? Nej men mullemäck, det var ett halvår sedan du var inne på min stream, va? Oh my god, what the hell you want from me, bro? What? Vi har en riktig dude. Nej, mannen, du får en gift. Elmer. I'm the best free fire in the world, bro. You should never even try to attempt to kill me, bro. I got a free kill. Mannen, sorry. Hörrni, jag har ingen skrivit grattis till ES4 än. Alltså det där är faktiskt inte bra. Alltså det ser inte bra ut för er. Nej, det ser inte så ljust ut för er. Kolla här nu, jag är the best prefire, sa jag ju redan.
Noel, I'm sorry mannen, jag förlåt mig Noel, jag vet att du går upp och allt sånt här, men jag kan ju inte bara låta dig gå med fan. Flip you ES4, nej Mullemek, det där säger man faktiskt inte. ES4, du får göra vad du vill med Mullemek, du får bara döda honom, ta bort honom, vad du vill. Chill out bro, chill out. Är det bara jag som hör? What the fuck? What? Vem är det som spammar SMG? What? What är det som händer? Okej, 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 jag kampar en bil. Tumme upp, det är bra. Vart är jag? Vart är jag? Jag kan inte. Här är jag, okej, här är jag, här är jag. Jag måste. No, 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 no. I'm taking that back right off the flipping bat. Oh my god. Det är en buggy. Alltså, vad är det som händer? Okej, okay, alla ni som precis kom in på streamen, om det är så att du precis kom in eller undrar vad hela finsnamn vi ska göra och så vidare och så vidare. Efter den här kommer vi fortsätta köra en till match där vi kör 100 spel och landar i snooty steps. Efter det kommer vi köra hide and seek, vi kör skingo test, vi kör vad ni nu då vill helt enkelt. Så är ni. Det är det vi ska göra nu. Mulle, ut, Mulle, punkt, punkt, punkt. Alltså, Mulle bara försvann. Where did Mulle go? Where did Mulle go? Alltså den här, om jag ska vara helt ärlig, jag tycker det här skinnet är snyggt. Är det bara jag som tycker att det här skinnet som jag fick faktiskt är snyggt med det här röda? Ja bro, you just get out of here bro. You just get out. Okej. Stream imorgon, ingen stream imorgon, jag måste hålla på med videos, måste spela in videos och så vidare och så vidare. Så det blir ingen stream imorgon tyvärr. Men det blir nog förhoppningsvis blir stream en, två dagar efter det eller någonting. Okej, okay, okej, okay. Alltså vet du vad, ES4, är det på något sätt man helt ärligt kan ta sig iväg från den här himla jobbiga SMG-grejen eller? Eller hör man den här SMG-grejen vart man än är, eller såhär, är den på ett ställe liksom? Så om man går ifrån den så hör man den mindre och mindre eller? 4-2, skoja, okej. Okay. Nu är alla ni som precis kom in på streamen, om det är så att ni precis kom in på streamen. Efter det här kommer vi fortsätta med att landa 100 spelare i snooty steps. Om det är så att du vill vara med så kommer du 100% kunna vara med. Vi kör helt vanlig solos, det enda vi kör är custom game helt enkelt. Så det är inte helt. Oh! I'm moving! Nej. Nej. Okej. Jag fyller år idag, grattis mannen, hur har du haft det idag? Hur gammal är du? Hur gammal fyller du? Ska vi se. Alltså vad vill han? Om det här är Helmer alltså, om det här är, nej Helmer, du, jag dödade ju Helmer själv ju. Jesus, förlåt mig. Det var, I didn't mean to. Alltså kan den här skiten hålla sig? Alltså vad? Tyst med dig! Nu sticker jag ifrån. Ja, man hör den inte lika mycket om man stringer därifrån. Nej mannen. Nej. Nej. Hoppa in här då. Kom in här då. Ha? Sluta vara så kaxig och sen bara skiter du i mig, ja? Mannen, jag kommer för dig här nu. Jag kommer döda dig, du kommer dö. Jag vet inte vad jag säger. Alltså mannen, sluta gå på mig så här. You little stream sniper ass boy bro. What the flip you doing? Okej, okay, det går inte. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag är säker på att du har små bokstäver och inget mellanrum mellan ja men du vet. Vad heter det bokstäverna? Siffror och bokstäver då. De ska ha mellanrum. Inget mellanrum menar jag. Förlåt mig. Nu sitter ju någon i den här bilen, var 100%. Nej, det gjorde det inte. Vet du vad? Jag spränger den här bilen. Oh my god! Nej, sluta skjut mig nu. Han här grabben ska dö, inte jag. Vad gör du? Varför går du på mig? No stream snapper. Ingen stream snapper alltså, för jag I don't like snappers. På i han här grabben. Vad tror du? Nej, han bara flög. Vet du vad? Jag fick 13k V-bucks. Alltså det här är mer än vad jag har haft i hela mitt liv. Vet du vad det kanske inte är om man ska vara ärlig. Men det där är otroligt mycket mannen. Det förtjänar du verkligen.
när jag pushar visste jag inte att det var du. Nej men alltså, det är klart man får gå på mig. Man får streamsnipa, men eller det är lite, alltså, man får streamsnipa, men det är lite tråkigt. Alltså jag menar, du får ju streamsnipa, det är inga regler emot det liksom. Lukas sitter i chatten och skriver 13 go, what the fuck. Oh my god, måste du ha, nu ska kolla på Willy Wonka. Vilken vill, är det nya Willy Wonka eller? Eller du kanske redan stuckit nu, nu, jag vet inte vad man säger. Långben eller Nick Nyfiken. Vem är det där som precis skrev det? Vem är du, mannen? Tjenare, skål. Nej, okej. Okay. Okej, okay, okej, okay. Allvall från Brömsen, tjena, oh, men oh, herregud, alltså vad vill du? Nej, okej. Okay. Alltså kan den här, kan den här... Edita, spring! What? Vilka är jag, tjenare mannen, hur mår du då? Okej, okay, vänta, jag måste ut därifrån, alltså what the flip? Tjenare Stan Lee. Alltså, du har som hade Stan i ditt namn. Tjenare, hur mår du? Okay. Jag har en som är så jobbig. Vadå, du är inte jobbig eller? Du är inte jobbig. Jag satt och skriva en gång. Jag satt och skriva en liten tiny, liten mini gång alltså. Jag har aldrig sett det. Jag har inte satt och skriva någon annan gång. Ska vi se här. Stan Lee eller? Ja, han är legend alltså. Lever Stan Lee eller är Stan Lee död? Jag vet inte, det är klart, eller oh, han måste ändå vara död och ni hon ska helt eller. Hej, det är den här grabben igen. Det är streamsnipern. Farma upp med att nu med en gång. Vilka här kollar på Marvel då? Är det Marvel eller Star Wars? Vad tycker ni, Marvel eller Star Wars? Död väl. Det är klart det är nyfiken så klart. Ja, det är klart det är nyfiken om jag ska vara ärlig. Så va, hon lever inte, hon... Sen när var Stan Lee en hund? Är det något jag missade eller? Nej, jag skämtar. Jag fattar att du kanske råkar. Eller har vi pratat om någon hon eller hen eller vad hela världens namn? Jag har ingen aning. Marvel, ingen aning. Gillar du inte såna här over... Jag vet inte vad jag tänkte säga, overnatural shit alltså. Men Stan Lee är död tyvärr. Ja, det är synd faktiskt. Rip Stan Lee, allihopa skriver Rip Stan Lee i chatten nu med en gång alltså. De borde, varför har de inte gjort ett skin av Stan Lee än? Helt ärligt alltså. Gud, varför rapar jag varenda sekund? Är det den jävla Trocaderon som tar sig in i mina in? Eller borde bara skapa någon himla skottskumpa där eller någonting? Alltså what? Vad är det här? I'm just going around, like, that's the only... Wow! Chilla lite här nu med fokusen, här, va? jag är värsta, jag är självmordgrabb här nu. Jag självmodellerar mig själv nu. Klippar och snälla, det var det grovt läskigt. Ja, det är det faktiskt, alltså. Vänta, satt inte typ... What?! Satt inte Stan Lee i rullstol? Eller vem är det som... Nu vet jag inte. Alltså jag har ingen aning. Vem var det jag dödade förresten? GG's mabarodda. Varför inte Nicky... Nej, det är faktiskt... Alltså, att de inte har gjort en Nicky 30 skin, det där är faktiskt... Alltså Nicky 30, han har rätt att sua den flipping asses alltså. För alltså, de måste ge någon skin. Jag menar, när kommer jag få ett skin? Inte riktigt vad som att jag ska få ett skin, men lockerbundle kommer jag väl förhoppningsvis få. När får man ett lockerbundle, hörni? Det är någon annan gammal... Nej! No swearing in the chat! ES4 genom en minut eller någonting. Han måste... He gotta know the drill, bro. He got to know the drill. You can't swear in the chat om ni är ES4 ens är kvar. Jag har ingen annan man är kvar, men... Kebbe fick ju typ vid 100k. Ja men det beror ju också lite på när man skickar in att man vill ha ett lockermandel. Man kanske så här kan skicka in det när man har liksom någonting. Alltså inte det, alltså ja många. Ska vi se. Alltså varför får vi zon när vi landar snut i steps? Varenda game, vi fick det i förra gamet också. Alltså vet du vad, jag ligger och kör. Så, nu ligger jag och kör. Nu bara går vi in här. Tjenare, manna. Tjenare, hur man är.
Hörrni, allihopa som precis kom in, om ni precis kom in, eller allihopa som bara är inne på streamen just nu, efter det här kommer vi fortsätta köra ett game till. Det vill säga att 100 spelare landar i snooty flipping steps. Man måste stanna i snooty hela tiden, och så vidare och så vidare. Efter det kan vi köra skingotest, vi kan köra hide and seek, whatever hörrni. Men just nu kör vi det här. Okej. Va? Vem är det som har byggt en lägenhet här? Vad håller du på med, mannen? Hej, hallå? Tja, jag... Oh my god! I'm so very good at this game! I'm so very good at this game! Oh my god, I'm so very good at this game! Oh my god, I'm so very good at this game! Ner, ner, ner! Jag måste vinna rätt, hörni. Jag måste vinna. Alltså nej, jag klippade, eller jag gjorde all the building, men han gjorde the firing shot alltså. Nej, det där är synd, jag visste också att det var fishy, alltså det är klart det är fishy. All right, hörni. All right. Ska vi se, ska ni ta en sista liten titt här nu, hörni? Sista titten på The Trocadero. Vad tycker ni om Trocadero? Alltså, det ser ut som piss alltså, jag skämtar inte. Det ser ut som piss. Just like in a commercial eller någonting, alltså helt ärligt. Okej. All right. Alltså vad trött jag blir nu när jag håller på och har så mycket energi. Nice med nya övergångar och kamerabroder. Ja, det är nice. Det är faktiskt nice. Det är väldigt nice. I fixed it all by myself before we started streaming. Alltså är det bara jag som får så här liksom. Min chatt, den här overlay-chatten som är här, om ni kollar på min mus, det här är ju en overlay-chatt. Är det bara jag som tycker att den här chatten ser så liv... Den ser så konstig ut. Den ser ut som så här, ni vet såhär Twitch-chatter och skit. Vet ni hur de ser ut? Jag vill ha sån chatt. Jag vill ha liksom att de... ja, men det får jag nöja sig här med nu. Men om det är så att någon tjänar en smile som du, vad gjorde du smiles förresten? Jag kommer inte ens ihåg. Men ni, alla ni som är inne just nu och alla ni som precis kom in och så vidare och så vidare. Om det är så att ni vill vara med när vi kör 100 spelare landar i snuten. Nu fick vi inte zonen längre nu. Allihopa måste stanna i snuten nu. Om ni kör, ni vill vara med i nästa runda där vi kör 100 spel landar i snut istället, så stannar du kvar i streamen. Sätt på solo game mode, det är helt vanlig battery roll solo, sen behöver du en custom key efter det. Och så och så. Jag kollade på film. Vilken film kollade du på då? Vad åt du? Vad bor du? Nej. Oh, ja, I show the meat. Okej. Ja, men det är klart, det är alltid någon som fuskar. Det är helt lugnt. Nej, de flesta, det är jättebra vibes nu. Jättebra vibes, det är jättebra bra vibes, det är två personer här med medaljongen. Med medaljongen, alltså, jag måste ställa mig upp, för jag har... jag får ont i ryggen. Gud. Okej. Men hörni, allihopa som precis kom in, vi har 124 personer skala, hörni, det är skitbra vibes, det är skitbra allting. Alla ni som precis kom in, vi kommer fortsätta köra att 100 spelare landar snut i sig. Vi kommer köra sista rundan beroende på om jag lever eller inte. Nej, det är skämtar. Om jag dör, då är det whatever. Men hörni, vi kommer köra att 100 spelare landar snut i sig efter den. Och om du vill vara med så kommer du 100% kunna vara med. Det enda du behöver göra är att stanna kvar i streamen tills denna rundan är över. Och så. Och sen kommer jag berätta hur man går med. Man behöver custom key, man behöver köra solo battle royale. Det är allt du behöver. Hur and? Skellefteå, AIK, Hockeygård. Jesus, det där är inte lite i ett namn. Alltså, det är inte lite i ett namn. Det här är sista gången jag kör Fortnite. Wow! Why, bro? Jag åt sushi och kollade på Terminator. Jag har aldrig sett Terminator i mitt hela flipping liv. Leta efter professor Adam. Jag vet inte vad professor Bob the Bill. Wow! Vem är Bold Bob Bold? Vem är Bald the Builder? Alltså, är det något som ser vad som händer med min mikrofon? Vad händer med min mikrofon? What? Okej, min mikrofon sitter inte längre. Alltså min mikrofon, den sitter inte. What the flip? Okej, jag dog. Nej, boven, eller jag tror jag upprepar samma sak. Nej, du borde kolla på den jättebra. Jag borde nog kolla på den, men det är bara så här, alltså, det känns som att den suger. Det är därför jag inte vill kolla på den. Sushi dock. I dig det där. Sushi är nice. Kan du säga bobber? Bobber? What?
What? Gaming YouTube, det har jag aldrig sett innan. Blir det skrivet efter denna så kommer jag. Som kommer, menar jag. Efter denna nu, alla ni som precis kom in, nu kommer jag lyssna med er. Alla ni som precis kom in, om ni sa att du precis kom in, etc. eller vad hela namn det heter, hörrni. Efter den här så kommer vi köra att 100 spelare andra i snutis episode. Alla som är inne på streamen kommer att kunna vara med. Eller jag menar tekniskt inte alla, för att vi är 125 som kollar, 100 av de 125 kan ni vara med. Men vi kommer köra att 100 spelare landar i snu... Oh! Han blir 1 HP! Vi kommer köra att 100 spelare landar i snutis episode efter denna. Efter det kommer vi köra skin contest, whatever, you name it, all right? Skin contest, hide and seek, men först efter denna kör vi 100 spelare igen. Och sen kör vi whatever liksom. Lisa, det har jag aldrig sett innan, kan vi köra hide and seek? Vi kan säkert köra hide and seek. Men det kommer nog börja med skin contest, men hörni, lyssna på mig nu, ni. I have an announcement, men oh Jesus, vad weird det lät då. Jag har ett announcement, hörni. Den här mappen som vi brukar köra, den här, lyssna på mig. Den här mappen som vi brukar köra, där vi kör 50 people skin contest. Det finns nu en mapp där man kan köra 100 personer skin contest. Och det, fattar ni hur stort det där är? Fattar ni hur stort det där är? 50 andra personer, dubbel så många, kommer att kunna vara med i Professor Adam! Professor Adam! Professor Adam! Professor Adam, alltså Jesus, oh my god, yes. Ah, det är skitgött att det finns ett sånt nu, alltså. Verkligen, alltså nej. Jag måste nästan hämta ett till glas, alltså jag måste nästan hämta ett till glas, för jag är så törstig, jag dör. Jag är så törstig, jag dör. Hur kommer man in i skin contest? Det berättar jag, jag berättar allt. Du behöver inte oroa dig för att du inte kommer med. Du behöver inte oroa dig för att du inte kommer med. Åh, oh, Professor Adam! Nej! Klia! What? Okej. Okay. Men nu är alla ni som precis kom in, vi har 122 som kollar. Efter den här kommer vi köra 100 spelare skin contest, eller 100 spelare snooty steps, menar jag. Det vi kör nu helt enkelt, så att de är snooty steps, man måste stanna i snooty steps och så vidare och så vidare. Efter det kommer vi köra hide and seek, skin contest, whatever, you name it. Ni bestämmer efter den här, jag vet att han fuskar, jag ser ju det på honom. Där tror jag vi lämnar med. Där tror jag vi lämnar, hörni. Så var beredda nu, vi kommer köra solos i det vi kör. Vi play solos. Ska se här. Okej, då... alltså... Helvete, alltså... Yeah. Oh! Wow! Ej, den där tar jag nu med en gång. Robotarm... Vänta, jag ska testa en annan robot. Jag ska testa den andra innan det. Sen kan jag testa den. Tack så jättemycket, Helmer. Tack så jättemycket. Hur fuskade jag? Haha, jag mötte upp med dig. Upp med... What the... F- jag, varför kan jag inte läsa? Och jag skiter. Men... Okej. Men om du... om du inte griffar, det är helt lugnt. Om jag missuppfattade, det är helt lugnt. Då griffar du inte. Du griffar inte. Så säger vi. Så flippin säger vi nu. Okej, fick vi... Har vi någon ny backbling då? Vad har vi för backbling som är snygga? Jag har inte bett det här. Oh, den... Vänta. Åh. Jesus, vad de här matchar. Nej, jag tar nog nyckeln. Jag gillar nyckeln också, alltså. Jesus, vad de här matchar. Tjenare, Booster. Hur mår du idag? Vad har du gjort idag? Vad vill du... Nej, jag skämtar. Okej, nej. Så, vi kommer köra till nu att 100 spelare landar i snooty flipping steps. Jag har 130 personer som kollar just nu. 100 av 130 personer kommer att kunna vara med. Vi byter custom key här nu. Ska vi se här. Vi byter custom key. Så. Boom, där har vi nya custom key. Custom key är bajsfem. Så om det är så att ni vill vara med fast vet inte hur man går med, hörni, då gör ni så här som jag kommer... Så här. Lyssna bara på mig i det jag försöker säga, hörni. Om ni vill vara med i denna 100 spelare snut i steps-grej sen, hörni, då gör ni så här. Först sätter ni på game modet, och game modet är Battle Royale. Helt vanlig Battle Royale game mode, hörni. Efter det så måste ni själv sätta på solos. Det är Battle Royale, det är solos, och sen behöver ni en custom key till det. Efter custom key, eller custom key, då står ju på skärmen, det är BICE 5. Men om ni inte vet hur man insertar den och vet inte var man ska hitta custom key sen, då gör ni så här. Ni går ner här alla de här game modsen.
Ni går ner en gång till alla de här grejerna och sen ser ni custom key där. Tryck på custom key och sen skriver du in BAJS 5. BAJS 5. Inga mellanrum, inga stora bokstäver, bara små. Sen trycker du på accept, sen trycker du ready för att vara med. Jag startar när det blir 100 spelare som är med. Vi kör att 100 spelare landar i Snutisteps. Om ni inte vet vad Snutisteps är någonstans på mappen, så är Snutisteps där. Där har ni flipping Snutisteps. Okej. Ska man trycka ready? Ja, man måste trycka ready för att vara med. Man måste trycka ready för att vara med, annars kommer det inte gå. Så är ni, om ni inte vet hur man går med, så berättar jag det här en gång till. Först och främst måste ni sitta på game mode som vi kör. Vi kör Battle Royale, helt vanliga Battle Royale. Gå med något. Okej, men nej, om ni vill vara med, då gör ni så här. Sätt på helt vanliga Battle Royale game mode. Efter det måste ni sitta på solos. Inte duos, inte squads, inte trios. Solos. Skriv in custom kin som är BAJS 5 som det står där. Varför just BAJS? Jag har ingen aning, mannen. Så kommer jag ska hämta ett glas vatten, hörni. Så jag kommer om en stund. Be right back. Allihopa skriver Elvin i AFK. Skriv Elvin i AFK i chatten. Skriv Elvin i AFK i chatten. Spamma. All right. Alltså mitt hår efter att jag duschar ser bedrövligt ut. Alltså det bara ligger ner som jag vet vad. Det ligger varje gång jag streamar och spelar in, om jag ska vara ärlig. Jag tycker att vi hoppar in då. Vi startar på 94 personer nu. Elvin och AFK, Elvin och AFK. Det är bra att ni lyssnar ändå. Det är bra att ni lyssnar. Very good you're listening. Very good you're listening. Du hittar mig, Elvin. Vad menar du med att jag hittade dig? What the flip you mean by I found you? Oh, I mean, alla som har W i chatten så han inte fattar någonting. Lite sent, men okej. Så ni har kört 100 spelare landar i Snooty Flipping Snips. Snooty Snips är 20 sekunder in i battlebussen. Sen hoppar man trycker space och sen åker man till vänster. Nej, här ska ni få se, här ska ni få se. Det ser ut som en stekpanna, menar bara skämt. Va? What? Looks like a stekpanna? You mean I look like a stekpanna? Oh shit, man vill bajs där. Ska bort. Boom. Det är boven! Det är boven! Det är boven! Boven är här! Boven är här! Boven är här! Boven, how you doing? Nej, jag springer härifrån. Woohoo! Jesus! Kommer du köra en gång till? Jag kanske kör en till. Ha ditt hål. Ja. Det var ju tack så jättemycket. Det var ju... Ja. Nej, jag skämtar. Ni får säga vad ni vill om mitt hår. Mitt hår är bedrövligt, jag vet. Ska jag klippa mig snart? Eller vad tycker jag? Vad tycker jag? Jo, jag tycker att jag ska klippa mig. Varför åker du så långsamt? You ballless boy. Visa din setup. Jag kommer kanske visa min setup i en video eller någonting. Jag får se när jag visar min setup igen. Det var inte så länge sedan jag gjorde en video. Jo, det kanske var en månad sedan jag gjorde en setup-video. Men jag har... Setupen är inte ens lik. Min setup är inte ens i närheten av vad den såg ut för en månad sedan. Åh, ditt hår är banger. Det är ikoniskt hår. Det må vara fult, men det är ikoniskt, okej? Okay? Flintis, nej, Flintis händer inte med det. Flintis händer inte igen. Alla som är inne just nu, vi har 132 personer som sitter och kollar på streamen just nu. Tack så otroligt mycket för att ni är på streamen. Om det är så att du vill vara med i nästa runda, då ändå behöver jag bara stanna kvar, kolla på den här rundan. Du kan gå ifrån streamen, komma tillbaka efter 10 minuter, 15 kanske och så vidare och så vidare. Efter den här runden, då kommer vi nog att köra Sking och Test Hadesik, eller så kör vi en gång till 100 spelare. Jag får dålig dallning och jag får också, vänta vad, jag får ju bra lönning. What? Nu måste jag, hörni, jag måste locka in. Kolla nu, jag lockar in. Åh, fönstret!
Fullt, nej, jag vågar inte gå in i det här huset för det är lite för bra. Och så landar jag i den då. Dumbass boy, Elvin. Varför landar du i huset ändå när du säger att du inte vågar? Alla spammar flintis. Och så om ni spammar flintis då skjuter jag dig. What? Sorry mannen. But this is just life. This is just life. Man dör och man uppstår och man dör och man uppstår. Det är ju Fortnite-livet alltså. Ja, när man säger... Oh, what? Alltså den här pickaxen, I love this pickaxe alltså. Tack så jättemycket till den som giftar den. Oh, jag är ju bra loot ju. Elvin, jag är ju bra loot. Jag måste ju överleva här nu. Varför är den här pickaxen jätteclean? Varför är det här... Ey, det är ju Leviathan Axe eller? Det är Leviathan Axe. Han är inte flintis. Ja, men ni vill att jag ska bli flintis. Det är därför de skriver att jag ska bli flintis. Jag kommer aldrig någonsin... Alltså, aldrig... Verkligen aldrig någonsin kommer jag bli flintis. Alltså, inte ens när jag blir pappa. Alltså, för... Vet du vad? Hopp. Förr i tiden, då hade papporna alltid flintskallig. Eller... Då hade de inget hår. Jag kan inte prata idag. Eller liksom säger man så ens. Då hade de alltid flintskall. Eller, vad säger man? Då hade de inget hår. Kan man ska säga, Elvin. Jag är lite smartare. Okej, ska vi se. Vad är den här duden nu då? Vad är den här duden? Okej, han är inte där. Hörni. Jag tror inte han är där. Okej. Ska vi se. Överlev. Ja, jag ska överleva. Hot femboy. Hej sötis. Ej, alltså mannen, det där är lite weird. Tyvärr, alltså, nej. Mods ban that guy right on. Nej, vänta. Men skriv snälla en sån här weird shit alltså. Eller, alltså, det är klart du får. Alltså, jag fattar ju att det inte är weird på det sättet, va. Men det är ju, eller weird är det ju för hela frisnamn. Det är klart det är weird. Men... Det jag fattar, det är ju ingen så här, jag fattar inte mer än sån där. Kör vi skingat efter den där? Jag får se. Vi röstar, sen ser vi vad vi kör. Vi röstar, sen ser vi vad vi kör. Antingen är ni, så allihopa, alla som kollar på streamen just nu, vi har 130 personer som kollar. Efter den här så kommer vi nog att köra en till runda. Om vi inte kör en till runda, då kör vi antingen hide and seek eller skingo test. 100 spelare skingo test, 100 spelare hide and seek, whatever ni. Och ni kommer rösta. Ni kommer rösta. Så det är inte jag som bestämmer om det blir en till runda av detta. Men ni kan börja skriva det nu. Börja för build a pack nu ni. Build a flipping. Build a civilization. Bygg upp ett lag här nu. Vilka vill ha hide and seek, skriv i chatten. Vilka vill ha skin gotten, skriv i chatten. Vilka vill ha en till runda av snooty steps, skriv det i chatten nu ni. Så kör vi. Alltså det här skinnet alltså, Jesus vad det här är nice skin. Alltså det är så laggigt, ni är så många på ett ställe alltså. Jesus. Skin det här är en sik, här är en sik. Skin. Okej. Ska jag bli hörni, okej. Ska jag gå ut? Ska jag leta ut the demon of Elvin och bara gå och kötta på och döda alla? Eller vad ska jag göra? Ska jag kötta på nu och döda alla? Vad tycker ni? Ska jag kötta på och döda alla? Kolla ändå mina edits alltså, kolla vad bra jag är. Okej. Hide and seek. Nu letar jag ut the demon, hörni. The demon is coming out. I'm gonna kill every single... All right. Jag öl. Kebabrulle alltså. Kebabrulle döda mig, hörni. Kebabrulle flippin döda mig. Späckar dig. Ja, späckar dig alla dagar i veckan alltså. Ska vi se. Kletmannen. Okej. Bro är borta. KFC Lil Caspian. Varför är det alltid KFC så sådana som förstör för mig? Ni är bad influence alltså. Oh, nej du. Den där kombon är inte dålig. Tjenare Edvin, hur mår du idag? Tja, kom precis in Viggo Viggan. Som du har missat mycket när du inte kom in alltså.
Viggo, kom in tidigare. Nej, men alltså vi har haft otroligt roligt idag, Viggo. Men vi har faktiskt, vi ska ha otroligt mycket mer roligt, mer roligt, vad man nu säger. Men vi ska köra efter den här. Kanske vi kör Snuti Steps igen. Att hundra spelar eller annan Snuti. Eller så kör vi Hide and Seek. Eller så kör vi Skingotet. Ni bestämmer. Ni röstar i chatten helt enkelt. Okej. Den sitter på att döda mig. Ja, det är Smiles, mannen. Det är Smiles. De, alla som kollar på mig måste veta vem Smiles är, liksom. Om ni inte vet vem Smiles är, I don't know what the hell you're doing. Smiles! Kom igen, Smiles! Smiles, du har en bild. Du har en bild. Tänk på den. En bild kan... Okej. Alltså Lukas, han skriver hela tiden. What the hell you mean about that, bro? What the hell you mean? No, Smiles, alltså det är synd. Stanna i Snuti Steps, hörni. Ni kan ju inte reglerna. Man ska stanna i Snuti Steps. Men de verkar inte, Nej. Hörrni, vi får köra utan kamera en liten stund, okej? Kamera without a little bit, all right? Kamera without a little bit. Lite kamera utan. Melker M. Tjenare. Return alla griffar. Ja, det är sant. Det är sant. I'm a return. Kolla här nu när jag byter scen. Ni kan inte se mitt face här nu. Oh my god. Okej. Vad vill ni köra nu då? Vad vill allihopa köra? What you wanna play, bro? What you wanna play? Skin. Det känns som att det är väldigt många som vill köra skin och testa. Det är nästan så vi kommer köra det. Du vill att allihopa lyssnar på mig. Allihopa lyssnar på mig nu. Skriv ja om ni lyssnar. Lyssna på mig nu då. Om ni vill att vi ska köra skin och testa, lyssna ni på mig. För vi behöver allihopas attention här nu. Bra. Okej. Så, det ni vill, om ni vill vara med på skincontesten, då följer ni mina instruktioner här nu. Det första ni gör är upp här till det här förstoringsglaset här. Här skriver ni in 100 och sen enter. Det är det enda ni behöver göra. Sen efter det så finns det en 100 player fashion circle fashion show, heter det ju inte, va, men men circle fashion show heter det här, ni. Sätt på den här. Det här är det vi kommer köra på. Sätt till att det är public game mode och inte private, hörni. Efter det så kommer ni behöva skriva in en custom key. Jag ska bara byta på custom key lite här nu. För att det är lite... Det går inte att köra med den custom key. För det är folk som köper den redan. Så custom key vi kommer att köra med idag. Eller för detta skingotestet är BICE1, hörrni. BICE1 för skingotestet. Och om det är så att ni undrar hur man går med, vilka regler det är, då är det så här att jag kommer förklara det här en gång till. Reglerna är simpla. Sätt på er en bra kombo, helt valfritt, inget tema och så vidare. Efter det, hörrni, så vad gör ni för att gå med? Gå upp här i förstoringsglaset, skriv in 100 där. Här står det för Fashion Show 100 Player Circle-grejsen. Sen skriver ni in en custom key. Och custom key är bajset. Det står på skärmen om du vet hur man stavar och så vidare. Sen går du ner här vid alla de här game-modsen. Gå ner en gång till. Sen ser du att det står custom key där. Skriv in bajset där. Jag vet inte varför jag sa sen. Men ja. Acceptera. Tryck ready. Bra. Jag vann. Bra, mannen. Det är inget. Det är inget, alltså. Är det public? Det är public, ja. Man måste ha public, för annars kommer det inte gå. Annars kommer det aldrig gå. Vi har 60 personer. Det här är första gången vi kör så här många skingotester. Alltså, jag är så peppad. Det här är första gången vi kör så många skingotester. Oh my god. Vi är hur många som helst i ett skingotest nu. Jesus, vad bra. Jesus, vad bra, alltså. Jag fyller dagar. Grattis, Elvine. Twins. Nej, jag vet inte varför jag säger det. Ja, boys. Vi startar när vi är 100 personer med. Nu måste ni lyssna på mig också. Innan jag startar så vill jag att allihopa lyssnar på mig. Skriv ja om ni hör mig.
Skriv ja i chatten om ni hör mig, hörni. För det här är ju riktigt viktigt att ni lyssnar nu för att allting ska fungera, hörni. Så, jag vill att ni gör så här nu då. Först och främst måste ni självklart skriva in mappen och se till att ni kommer in. Det är custom keys står på skärmen. Allting står egentligen på skärmen helt enkelt, hörni. När vi kommer in i gamet vill jag att allihopa står helt stilla tills jag har blivit host. Så ni ska inte röra er ur fläcken förrän jag har blivit host. Om det är så att du inte har fixat en... Om det är så att du inte har fixat liksom... din kombo och så vidare, så får du fixa den när vi är i gamet. Nu startar vi. Allihopa står helt stilla tills jag har blivit host. Sen gibbar vi. Tack så jättemycket. Nu kör vi 100 spelare skingotest. Jag har aldrig kört detta innan, hörrni. Jag har bara kört 50. För att jag inte vill att det ska få griefa folk där vi kör helt vanliga customs. Oh my god. Oh my god. Sorry att jag inte tar bort my thing, va? Men kameran kommer tillbaka vid liv snart. Kameran är tillbaka vid liv snart. Efter den här, hörni, då kommer vi fortsätta. Så alla ni som precis kom in, efter den här så kommer vi fortsätta med hide and seek. Fortsätta. Så kanske vi kör hide and seek, vi kanske kör till skin och this, whatever. Off, så ja. Okej, okay. Det här kommer lagga. As, bajs, as, skit, as mycket. Jag har typ samma gång som i custom. Ja, det är inte dåligt alltså, det är inte dåligt. Jag vet inte riktigt hur man blir host, hörni, men allihopa står helt stilla när vi kommer in. Åh, vad tråkig du är. Varför är jag tråkig? Varför är jag tråkig? I want you to tell me, real honest now, why the flip am I tråkig, ha? Huh? Jag har ju typ bra kombo, jag skämtar inte ens. Så det är alla ni som precis kom in, efter den här så kommer vi fortsätta med skingotest eller så kör vi hide and seek, hörni. Så, stanna kvar och rösta, antingen kör vi skingotest eller kör vi hide and seek. Jag kan göra en poll om det till och med. Jag ska göra en poll, hörni, och så ska ni få rösta om hide and seek eller skingotest. Så alla ni som precis kom in, stanna kvar och rösta på hide and seek eller skingotest efter denna. Så kör vi, allihopa står helt stilla nu, annars kommer vi inte att köra. Allihopa står helt still, annars kommer vi inte att köra. Bra, bra. Nej, det här laggar för mycket. Det går inte att köra. Det här går la knappt att köra, eller? Jag kommer skjuta alla som rör sig. Kommer jag skjuta nu? Jag lämnar. Vi kan nog inte köra skingotestern om jag ska vara helt ärlig. Det är för laggigt. Det är för laggigt om vi kör skingotest där, hörni. Så vi får nog köra skingotest, det är riktig match. Vi får köra skingotest, det är riktig match. Och se om Madrid, Madrid vill. Madrid, skriver något i chatten, fegis. Så himla fegan är alltså. Åh herregud, vi kör helt vanlig match då. Skingotest, vi kör helt vanlig match, skingotest. Det kommer ju alltid vara någon som vill störa, hörni. Men det är helt lugnt, vi kör helt vanlig match. Nej, vi kör inte 50 player. För då kommer allihopa lämna streamen. För ingen, det är inte ens halva streamen som kommer kunna vara med. Där kör vi, hörni. Där kör vi. Custom key buys 2. Det står på skärmen. Vi ska testa skingotest i riktig match. Jag har aldrig kört innan, men vi testar skingotest i riktig match. Alla kommer visa som default. Är du säker på det, eller? Ja, men om det är så att allihopa visar som default, hörni, då kör vi bara ett helt vanligt game och fightas mot varandra. Ja, det får vi typ göra, alltså. Okej, okay, vänta. Okej, okay, ska vi se. Har den här grannen style eller? Nej, det har han inte. Det är lite tråkigt. Men det är fortfarande skitcoolt skin. Tack så jättemycket till er som giftade. Och tack så jättemycket för pickaxen. Och tack så jättemycket. Oh, pizza rolls! What the flip am I looking at right now, huh? I'm gonna use them right now. Right now, not even... jag vet inte vad jag säger. Men ska vi se här, it's time for me to win. It's time for the cat to actually win for once in his life, alltså. Ska vi se. Kameran är tillbaka, hörni. Hej, hej. Ska vi se. Då kör vi när vi blir 100 eller 90 någonting. Jag menar. Jag kommer använda dem, ja. Jag kommer använda dem, men jag testar alla. Det här var också, jag har inte testat de här än. De här blev giftade innan din. Jag ska testa. Okej, men hörni, reglerna är helt simpla här nu. Vi kommer landa. Vi kommer landa Reckless Railways, hörni. Jag kommer landa någonstans där i... what?
Vi kommer landa Reckless Railways, hörni. Och jag vill att det enda ni ska göra är att bygga upp arenan, okej? Okay? Bygg upp arenan åt mig. Och så vidare. Nu kom min mamma in här med... Tjenare Payne, hur mår du? Vad har du gjort förresten? Jag bet mig själv i åt det där, inte gött. Det är inte gött att bita sig själv i tungan. Jag ligger redan hörlurar som dig, det är nice, det är nice. Jag behöver faktiskt nya hörlurar, för de här håller på att gå sönder här. De sitter inte där. De sitter inte där. Tjenare Kagan, tjenare Kagan. Så ni, allihopa lyssna med er nu då. Landar Restored Reels. Jag landar kanske där, jag landar kanske här. Jag landar bara någonstans så att jag kan fixa vapen helt enkelt. Ni bygger upp banan som vi kommer vara på, hörni. Och sen kommer jag och så kör vi skin contest, precis som alla de här andra grabbarna gör. Så jag kommer dit, ni ska ha byggt upp skiten. Och så frågar din mamma om hon vill vara med på provisen. Nej, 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 sluta upp. Så landa där nu, hörni. Och så bygger ni upp. Snälla shouta, jag shoutade bara medlemmar tyvärr. Bara medlemmar shoutar jag. Ibland kan jag shouta att någon som gjort något jätte nice åt mig. Men landa Restored Reels, ni bygger upp banan som vi kommer köra på. Så kör vi. Är det Trocadero? Det är det öl. Det är öl, man. Nej, det är det. Ja, det är det. Ja, det är det. Vill du shouta mig om jag blir medlem? Jag shoutar att alla som är medlemmar på mina videos och i stream shoutar jag dem självklart. Oh, jag borde göra så att Nightbotten skriver ut alla som är medlemmar lite då så att de skickar ut, glöm inte att prenumerera på medlemmarna eller någonting. Det borde jag lätt göra. Rostbiffen eller någon som är medlem, kan någon reminda mig om att jag kommer göra en Nightbot som ska skicka ut det? För det vore väldigt nice. Är det inget vapen här alltså? Ja, där har vi en grann som fuskar. Jättenice. Nej, kom och döda den här grabben! Kom och döda fishstick! Döda fishsticken här! Döda fishsticken! Döda fishsticken! Döda fishsticken nu med en gång! Kill that fish stick. Kill that fish stick if you can. Kan någon komma döda fisken? Kan någon komma döda fisken? Nej! Kom hit och döda fisken. Kom hit och döda fisken nu, ni. Gå och döda fisken. Hjälp mig då, är det vad håller det på? Döda fisken. What? Oh my god. Oh. Ni kan inte se. Jag glömde. Förlåt, jag glömde. Jag glömde att ni inte kunde se. All right, jag glömde att ni inte kunde se. Varför stod det custom guide 2 där? Det ska det inte stå. Tack så mycket, mannen. Har ni byggt upp det här något då? Här har ni byggt upp lite. Det ser inte som det ska se ut dock. Det ser inte ut som det ska se ut, mannen. Hjälp mig att bygga här. Hjälp mig att bygga här. Nej, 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 nej. Vi ska bara bygga så här. Vi ska bara bygga så här. Så här ska det se ut. Så här ska det se ut. Ska se, vad är trappan? Boom, så. Alright, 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 alright. Då bygger vi här, då bygger vi här. Tack så mycket, tack så mycket. Tack för hjälpen. Jättebra kombo alltså, jesus. Okej, okay, kan hon droppa vapen till mig då? Droppa vapen. Droppa vapen till mig. Jag vet att hon här kommer döda mig, hon här kommer döda mig. 100% hon här kommer döda mig. Droppa vapnet nu, annars kommer hon döda mig. Någon döda den här Cora. Någon döda den här Cora om hon inte droppar vapnet. Droppa vapnet nu, annars kommer någon döda dig. Nej, döda Cora nu. Det kommer inte gå att köra detta, hörni. Det kommer jag aldrig gå tyvärr. Sorry. Det kommer aldrig gå. Det kommer aldrig gå att köra. Det kommer aldrig gå. Kolla på den länken så kommer jag ut från Nightbotten. Så ska jag kolla in medlemskapet. Hörni, det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Vi får köra typ något annat. Om jag ska göra det här, hörni. Ska vi köra squads? Vad vill ni köra, hörni? Ska vi köra squads, duos eller solos? Ska vi köra squads, duos, trios, solos? Vad vill ni? Jag kör fill då. Så jag kör med random personer. Vad vill ni? Ska vi köra det? Ska vi köra det? Det känns nog kul att köra det. Squads med tittare, fast vi kör customs helt enkelt. Ska vi köra det? Customs eller? Ja, men det är bra, det är bra. Det är bra. Ska vi köra duo då, hörni? Vi testade duo game. Vi testade duo game, hörni. Då kör vi. Ska vi se, custom key då. Jag måste bara byta så att det är fill där. Bra. Jag kommer köra med random.
Så om ni vill ha en chans att hamna med mig, då sätter ni på duos film. Ska vi se, ska vi se. Där har ni custom kin, och där har ni custom kin. Vi ska landa vart vi vill. Det är ett helt vanligt custom key game. Vi fightas, vi gör allt sånt där, hörrni. Tänk, det här är en helt vanlig duo, fast ni kör med tittarna. Det är det vi gör. Vi kör bara ett helt vanligt game mot tittarna. Det är det vi gör, hörrni. Jag kan inte spela mer. Nej, det är helt lugnt, Adam. Ha det gött. Tack så otroligt mycket för att du var med på streamen. Det stöttar som in i bambena. Det stöttar som fan. Är det någon som behöver hjälp och, är det någon som behöver hjälp eller? Jag kan förklara här nu då. Så är ni, om det är så att ni är med när vi kör duos helt vanlig skiten. Tjenare med Valde, hur mår du då? Vad har du gjort idag? Var bor? Nej, jag skämtar, jag vet inte varför. Alltså jag säger det bara, what? Okej, okay. Lyssna på mig nu. Om det är så att ni inte vet hur man går med i gamet, lyssnar ni på mig här nu då. Först och främst måste ni gå in i ett helt vanligt Battle Royale duos nu, är ni. Så, ni går ner här, sätter på Battle Royale och sätter på duos. Så det är Battle Royale, duos, sen behöver ni en custom key som är sista steget. Om ni inte vet hur man ska ge en custom key, så gör ni så här, hörrni. Antingen går ni går ner här vid de här grejerna, vid Game Horizon, och så måste ni gå ner så att ni inte ser gubben som är här. Sen kommer en custom key poppa upp här nere, hörrni. Tryck där, skriv in BAJS 3, det står på skärmen om ni inte vet hur man stavar, och så vidare. BAJS 3, inget mellanrum, små bokstäver. Tryck accept, tryck ready, det är precis det där vi kör. Nu kör vi 100 spelare, duos, customs. Jag kommer inte visa er vart jag landar så att ni kan streamsnipa. Försök att inte streamsnipa, försök att inte streamsnipa, tack. Det hjälper otroligt om ni inte streamsnipar. Streamsnipar. Ska vi se, the beer. That is clean, my boy, that is clean. Wow, that is clean. Fick inte jag en invite av den här grabben precis? Fick inte jag en invite av den här grabben precis? Hallå? My bro, hallå? Yo, man. You don't got mic. Har jag en som vän eller? Är det bara jag som typ kände att jag fick en invite av den här precis? Jag fick en invite av den här grabben precis! What? Jag har den! Oh my god. Okej, hörni. Ja, just det. Ni ser ju inte skärmen då. Hörni, jag kommer inte visa vart jag landar. Jag kommer inte visa vart jag landar. För då kommer ni bara... Nej. Lyssna mig nu. Nej, säger jag bara ännu. Där landar vi, okej? Okay? Så ni, jag kommer inte visa vart vi landar. Just för tillfället kör vi duos, helt vanliga duos, customs. Vi landar inte bara snutisteps. Just nu ser ni bara mitt ansikte för att jag inte vill att någon ska streamsnipa mig. Ni, efter det här så kommer vi fortsätta med customs. Vi kommer fortsätta med hide and seek. Vi kan fortsätta med att köra att vi landar på ett ställe. Ni. Så stanna kvar så kör vi och ha det gött. Jag kommer inte visa skärmen just för tillfället för att ni kommer bara hålla på. Kan du adda? Jag addar alla som blir medlemmar. Och jag shoutar alla som blir medlemmar. Och sen får ni community posts och annat. Det står på... Det står inte att jag addar er, men det står i alla fall på den här grejen. Där man ser att man kan bli medlem. Kan vi spela Fortnite tillsammans? Tyvärr, man, inte idag. Inte idag, men du kan vara med i custom sen. Du kan vara med i custom sen och möta mig. Kan du köra det såhär? Hur många år är du? Om du är så att du har såna där frågor, såna där simpla frågor, då kan du skriva utropstecken ålder till exempel. Jag är 14 år. Men då kommer en bot och svara dig. Om det är så att du bara vill ha ett sånt där bara om du vill så här att konstatera svar. Oh! Jag kommer inte visa er ännu. Jag kommer visa er snart vart vi har landat. Oh, okej, okay. där visar jag er. Boom, där visar jag er. Försök att inte streamsnappa, för det blir jättetråkigt alltså. Mannen, vill du kanske inte, ja, du behöver inte prata självklart. Jag splashar såhär. Eller vänta, det finns massa såna här barrels här borta som jag kan ta. Ja, utropstecken, jag är 10 år. Oh my god, alltså nej. Ej, vänta, kom hit. Bra, mannen. Nice. Oh! Kolla min loot, boys! Kolla den här looten!
Jesus här. Jesus, jag har en lila hammer och en lila SMG. Det där är bra alltså. Jesus. Tjenare nu Belis, jag vet att det inte är du, men nej, va? Varför skriver du tja? Du ska ju säga tjo ju. Det är inget annat än tja. Eller det är inget annat än tjo. Du skriver ju tjo varje gång. I am disappointed in you bro. I'm very very disappointed in you bro. Like what the hell are you doing man? Ska vi se här, ska vi se. Ja, asbra. Jo, där kom det, där kom det. Ja, asbra loot då alltså. Jesus. Okej, okay, om det är så att ni undrar vad det är vi kör, och om det är så att ni vill vara med, så bara lyssna på mig. Vi kör just för tillfället ett game, så ni kan tyvärr inte gå med. Men efter den här hörni, då kommer vi fortsätta att köra duos, vi kan köra trios, vi kan köra solos, vi kan köra hide and seek, vi kan köra whatever. Ni röstar helt enkelt hörni. Jag kan lägga ut en poll så ni kan rösta på vad vi ska köra efter det här hörni. Men ja du, så stanna kvar så kommer ni vara med 100%. Du kan hålla dem då om du vill. What the fuck? What? Mannen in! Vi måste gömma oss! Du råkar inte ha kvar... Oh shit, du blev ju faktiskt skadad. Jag blev inte så mycket skadad. Eller, jag blev inte så skadad menar jag. What? Kan du köra en till? Vi kommer att köra en till. Vi ska köra en till. Vi ska köra flera. Alla måste ha en chans. Spring! Spring! What? Mannen, ta det nu. Lyssna på mig nu. Lyssna på mig nu, mannen. Alltså, de här grabbarna, de leker bara bra. De är inte bra på spelet egentligen. De bara leker bra, mannen. Vi dödar de här hur lätt som helst. Kolla här, jag är en solo cash cup qualifier här nu. Så jag ska visa dig hur man faktiskt spelar spelet. Sen har jag ju, sen är det, alltså det är så klint att köra nu när det inte är så laggigt. För nu har vi kört 100 spel och landat snut i steps så länge. Kan du adda mig, alltså jag kan inte bli, kan du adda mig, men alltså jag kan, och jag kan tyvärr, jag addar inte just det tillfället, addar jag inte bara helt random personer. Och jag vet att medlemmar är ju också random personer på så sätt, men alltså, ni fattar vad jag menar. Ska vi se, hallå? What the flip? Jo bro. Akta där! 19, 18 menar jag. Det är noobelis av dem. Det är inte en noob. Noob, vad fan, vad heter han? Noel. Jag kommer. Var är du? What? Nej. Jag visste inte att du var där uppe. Utanför hela skiten. What? Nej. Oh, ett HP på honom. Död på honom. Nej, han är ett HP här grabben. Oh my god. Jag dödade honom, sweat mode. Oh my god. Jag har det här, mannen, jag lovar, du ska bli rebootad. Jag har det här. Jag kanske inte har det här, men What? Chilla boys, chilla. Ska vi se här då. Ska vi se. Nu ska jag leta ut the beast där alltså. The beast. The beast is coming out bro. The beast is flipping coming out bro. What? Nej. Arre. Nej. Gud. Vad sa du? Jag kommer nog tyvärr gå över till någon annan för att så att alla har en chans tyvärr. Jag tror du fattar varför. Men vi kan nog köra någon gång off stream. För jag visste inte ens att jag hade dig som vän. Men tyvärr. Hej då. Okej. All right. Alltså, det här är så tråkigt. Det ska alltid vara en sån här jobbig jogglar grabb.
Det ska alltid vara folk som går in i stormen för att döda. Det är alltid någon som går in i stormen för att döda. Alltså det är lite weird, alltså det är lite weird. Det är så himla weird att gå in i stormen för att bara få ett kill, alltså. Nej. Okej. Ska bara checka lite, ska bara checka. Okej. All right. Späcka mig. Jag ska späcka dig. Jag kommer inte ens in. Varför kommer du inte in då? Eller ja, du kanske bara inte gick in. Så tar jag va. Ska se. Ska bara... All right. Varför? What the flip you mean varför, bro? What the flip you mean varför? Bob the Builder. Yeah. Bob the Builder. Woo! Ska vi se. Så, vad har vi i min smile? Vad har vi? Okej, det där lät lite mer, bro. Vad har vi smiles? Där har vi smile! Smiles! Förlåt, jag hann inte. Vad skrev Elvine Flippin då? Är det bara jag som inte ser Flippin? Svara nu, när kommer Leviathan Axe ut? Ingen vet när Leviathan Axe kommer. Man vet det är inte en endast liten person på den här planet som vet när han kommer ut, förutom folk som jobbar på Epic Games då, antar jag. Men har allihopa W's in the chat för Tio Pro som precis blev medlem på kanalen nu. Woo! W's in the chat får ett Tio Pro. Wow! Jesus, tack så jättemycket för att du blev medlem på kanalen, mannen. Tack så jättemycket. Jag snubblar på min green screen. Green screenen ligger precis bakom mig. Herregud. Tack så jättemycket, The Pro. Ett Tio Pro menar jag. Det betyder verkligen mycket. Alltså, tack. W's in the chat nu. Ni W's in the chat nu med en gång. W's. Oh my god, jag måste nästan hjälpa er här nu. Vad håller ni på med? W's in the chat. W's in the chat. Okej. Botten har ingenting. Det där var inte ens bra. Vad menar du? Alltså, what? Vad menar du? Det där var inte ens bra. Jag får skitont när jag andas. Eller jag får inte ont när jag andas, men det blir så här. Tack så jättemycket, mannen. W's igen, alltså. Tack. Åh, gud, vad jag... herregud. Det där var inte ens bra. W's. Kan vi köra squads? Vi kommer nog att ta Tio Pro. Det är ju du som jag tackar. Tack. Alltså. Stäng käften och rosta. Du svä. Matti. Nu måste du fatta. Där råkade jag typ gå ut. Jag behövde 1v2. Det är lite synd. Tack så jättemycket för att du blev medlem, mannen. Det betyder jättemycket. Hur många gånger säger man jättemycket, alltså? Herregud, alltså. Kan du adda mig nu? Ja, det kan jag. Vad heter du på Fortnite? Nej. Vad heter du på Roblox, mannen? Det är klart det är Fortnite. Hur blir man medlem? Det finns en medlemsknapp på... det kommer ut en länk där nu. Ja, det kostar att vara medlem, för man får sån här exclusive, eller man får lite andra grejer när man blir... Ni ser, om The Pro-scenen, The Pro skrev där,
The Pro, han har en litet grönt namn och min logga bredvid honom. Den där loggan kommer uppdateras varje månad om han då stannar så länge. Det är klart att du behöver inte vara medlem så länge. Men det är en sån i alla fall, bredvid till exempel. Sen får man emojis, sen får man access till The Pro. Du kommer få access till community posts där bara medlemmar kan se. Så glöm inte det, att du kan gå in där och kolla ibland och få lite extra grejer, få lite mer information. Så tack så jättemycket. Stort tack. Har du friendrequestat mig så tror inte jag att jag kan se det där. Men jag tror nog jag kan hitta det här, för du är ganska, du är ändå ganska ny va? Alltså liksom ändå lite ny är du va? Jag ska bara se. Nej, jag hittar inte. Jag hittar honom inte. Är det någon som vet hur man gör? Varför är alla mutual friends? Är det någon som vet hur man så här adda folk när de inte är? Är det någon som vet hur man adda folk när de redan är, när de typ så här skickat friend requests? För jag vet inte hur man adda folk när de skickar friend requests. I have no flipping clue. Oh ja, ska vi se här. Så vi har 69. Nej mannen, byt bort det där äckliga flipping 69. TikTok Melle och Bä kallar jag dig för. Jag fattar inte vad du menar, jag kan inte bli medlem. Okej, okay. Har du sett min kanalvideo? Nope, det har jag aldrig. Det var lite random dock. Why the flip would I ever have seen that shit bro? Jag får inte bli medlem, men det är helt lugnt. Man behöver inte vara medlem. You don't have to be medlem, and you don't have to feel sorry about it, and you don't have to feel anything about that shit. Okej, nu ska jag bara, kolla här lite fort. Okej. Så, kan vi försöka testa? Vi kanske, alltså jag vet inte, vi testade det precis och det var inte så jätte nice, om du fattar vad jag menar. Det gick skit med andra ord. Så är det helt enkelt. Jag var den första som prenumererade på ditt Twitch-konto. Tack. Jag är professor. Nej, du är professor Adam. Varför har du bytt? Why the flip have you bytt? Jag har inte glömt dig förresten, The Pro. Jag har inte glömt dig. Men jag kan inte hitta dig. I can't flip and find you. Mini Peterbot heter du. Där. Nej, det är Mini. Det är Mini Buga. Mini Peter Bot heter du typ så. Typ det heter du va? Heter du inte det? Jag har ingen aning. Okej, nu börjar det bli lite segt där. Nej, det där är ju en helt annan. Alltså jag är ledsen, jag får inte bli med. Nej, det är helt lugnt. Det är helt lugnt, mannen. Du behöver inte bli ledsen över anything. Men hörni, jag tror jag gör så här. Jag tror jag lämnar här. Jag ger lite extra tid. Jag går inte in i nästa game med en gång. Men jag ger lite extra tid. Ska vi se. Jag är tillbaka. Du heter, jag är tillbaka också. Alltså va? Jag får inte bli medlem, Marta. Jag vill i alla fall bli vän. Ja, oh, det är nice. Jag kommer byta tillbaka. Ja, byt tillbaka till professor Adam nu med en gång, mannen. För annars kommer jag ju kalla dig Nubelis, vilket jag inte vill kalla dig. För du heter ju inte Nubelis, va? And you're not even the real newbie, so get that shit out of my face. Nej, okej. Men, hörni, vi har streamat i 3 timmar, va? 3 timmar! 3 flygning-trimmar! Trimmar! Är det någon här som har... vad heter han? Mini Peterbot som vän, eller? För jag hittar inte Mini Peterbot. Jag hittar inte Peterbot. Vad hittar man lamporna du har i bakgrunden? Menar du de här som sitter på väggen?
Jag har ingen aning. Du heter typ så här lamp panels. Jag har ingen aning. Sveriges största ragga. Sveriges största ragga då, alltså. Jesus. Okej, okay, kan adda mig om du blir medlem? Jag addar allihopa som blir medlem. Jag har svarat på det typ 50 000 gånger. Nej, jag hämtar. Det är helt nog. Du får fråga hur många gånger du vill. Men ja, man får en add om man blir medlem på kanalen. That is a promise from Edwin. So yeah. Blir du glad om jag blir medlem? Ja, det blir jag. Jag blir glad när varenda liten person blir. Alltså, nu låter det som att jag, alltså, oh my god. Jag vill inte låta weird nu. Jag vill verkligen inte låta weird nu. Ska vi se här nu. Bara för att jag pratar om medlemskap med det. Vad, alltså jag vet inte vad hände med Pro hettan någonting. Förlåt att jag, det är så här, för att du hette typ Polarized innan. Det är därför jag måste lära mig din nya namn. Du hette något med Pro, typ P-Pro eller någonting. Jag har ingen aning. Jag ska ladda någon. Daniel kommer in där med ett helt invisibelt ord. Det gillar vi. Nej, det där skriver vi inte, mannen. Jag vet att du skojar, men det där skriver man inte. Jag vet ju inte. I don't know if you're joking, men you don't say that. Se till när du har raddat så att jag vet att du, eller det kommer ju komma upp här då. Det kommer ju komma upp här. Jag blev 67. Oh, det är nice. That's nice. Det var min bror. Varför kommer folk in och skriver flipping zero shit? Anna medaljonger. Ja, ah, det är synd alltså. Det är synd. Det kan jag skriva in. Alltså, what? Hur skriver ni ingenting? Jag vet inte, kan man skicka så här bara helt lampan på hyllan? Den här yes, menar du? Eller de här? Vilken? Which one you frame me, bro? Grattis Daniel, om det är så att du verkligen... What? Hur skriver allihopa ingenting? How do you flip? What? Hur skriver ni ingenting? Okej. Okay. Vi gör ett mellanrum. Okej. Okay. I see where you're going with that shit. I see. Alla skriver ingenting. Okej, okay, jag bara väntar på... Vad vill ni att vi ska köra då? Tjena mannen, hur mår du? Tack så jättemycket. Jag mår bara bra, hur mår du? Vi har kört nu i 3 timmar har vi streamat faktiskt. Så vi kommer streama lite till, tror jag, hörni. Och jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Men jag röstar på att vi kör solos, whatever. Allihopa landar reckless typ eller någonting. Jag har ingen aning. Vi kör det sista här nu, hörni, för jag måste stänga av nu snart. För att vi har streamat jättelänge nu. Och jag börjar bli lite trött. Det är faktiskt den enda anledningen. För att jag börjar bli lite trött. Så I need to rest my brain a bit. Eller rest. Jag kanske sitter och gibbar Fortnite och stream istället. Oh my god. Man får landa om vad man vill. Ja, det får man. Nej, kan du inte byta om 14 dagar? Det är ju lite mycket då. Det är lite mycket. Jesus, that's too much, bro. That's way too much. Det här mandlet kostar... Man får inte såna V-bucks. Det är inte värt det. Aldrig någonsin fixar det där skiten. Aldrig någonsin. Yes, lampan. Ja. Oh. Eller jag vet inte vilken... Jag pekar på den där. Då menar du yes-lampan, va? Yes-lampan. Alla lika värde. Varför? Alltså, nej. Varför har alla blivit... Alltså nej, stop that shit right now. I do not tolerate that shit. Är han här större än Thanos eller någonting? Jesus, han var snygg då. Backblingen. Alltså den här pickaxen, jag för mig att den här var rare. Det är bara jag för mig att den här var rare, eller? Vad är det där i slutet? Är det någon himla dusch eller någonting? What the flip? Okej, okay. Vi startar snart. Om ni inte vet hur man går med i gamet, då gör ni så här. Ni lyssnar på mig nu då.
fortsätter ni på helt vanliga Battle Royale-game-modet. Det är inte ranked, det är inte sådana där. Det är helt vanliga Battle Royale. Ni går ner här, sätter på Battle Royale där, sätter på solo så ni. Så det är helt vanliga Battle Royale och det är solo. Sen måste ni också skriva in en custom key nu. Om ni så att ni inte vet hur man skriver in en custom key eller bara, jag har ingen aning nu. Då gör ni så här. Ni går ner här vid game-mode sen. Och sen en gång till så att ni inte ser facet på den här. För annars kommer den inte poppa upp här nere som ni kan se här. Ser ni musen här? Boom! Där har vi custom key. Här skriver vi in BAJS 5. B-A-J-S 5. Inget mellanrum. Små bokstäver. Tryck accept. Tryck ready för att vara med. SVB Claps. Jag hinner inte svar. Jag kan inte liksom... Jag kan inte. Så jag, ibland hinner jag inte se dig. Det är, jag tycker det inte är snällt att du hotar om att du ska ta... Alltså, liksom, du har helt free will. Om du inte... Du behöver inte vara medlem på kanalen. Men du kan inte... Jag kan inte alltid se dig. Okej? Okay? Det är 100 andra personer som sitter och skriver. Jag kan inte alltid se dig liksom. Så det blir liksom... ibland missar jag ju dig. Vi kan köra kanske imorgon. Jag vet inte om vi kan det. Tyvärr, jag vet inte. För jag håller faktiskt... Jag är jättetacksam för att du är medlem. Det är inget sånt här att jag är så här sådär. Senaste gången addade jag det inte för att du typ inte kunde skriva ditt namn. Det var anledningen. Denna gången fick du en add. Och jag vet inte när vi kan spela. Vi kommer att spela någon gång. Men jag vet inte riktigt när, tyvärr. Liksom... Jag kan inte göra något åt saken om jag missar dig. För det är otroligt många andra som skriver. Men ja. Jag har inte gjort den här kanalen. Nej, du inte stickar från här. Skämta. Jag skämtar. Okej. Okej, får man döda? Ja, man får döda. You can kill, you can cry, you can do whatever the flip you wanna do. Ska vi se. Yes, lampan för 100 gången. Ja, den här lampan, yes, lampan. Jag har ingen aning. Ja, yes, lampan. Jag trodde du skrev yes, lampan. Liksom såhär, ja, den lampan. Yes, lampan. Har jag ingen aning var jag fick den ifrån. Det var mamma köpte den för att hon ville ha den i vårt hus. Och så sen bara... fick jag den för att jag tog den. Jag ville bara ha den där för att den passade så himla bra. Oh my god. Cry to be a sweat alltså. What the flip you mean about that? Är något speciellt? Nej, det är bara så. För what? Har jag inte med min? Okej, okay. All right. A lemonade. All right. Där ser ni. Om du vill veta vad det innebär att bli medlem, skriv utropstecken medlem. Sen klickar du på Nightbottens länk som han skickar ut. Där kommer du se allt du får om du blir medlem plus en add. Adden står inte med, men du får en add ändå. Där ser du allting du behöver. Kan någon annan skriva åt honom i sådana fall om det är så att han inte liksom vet hur man gör. Så, okej, okay. All right. Ska vi se. Lime, han hjälper till. Ska vi se. Nu börjar jag bli lite trött i huvudet alltså, för att man suttit och skrikt hela jogglarsvimen alltså. Men det är lugnt, det är kul. That's what I love to do, and that's what I'm gonna do. So I don't give a shit if you guys just say stop that shit right now. Eller jo, det gör jag faktiskt, men om en person skriver det, that's no. Nej, sorry mannen, you gotta die. Sorry mannen, vad tråkigt, vill du ännu mer med mig någon gång för tusende gången? Jag vet inte, det är så weird. Jag kan inte svara på den här frågan mannen. Gick det bra eller?
Ska vi se. Ska vi se. Det var jag. Nej, sorry mannen, det är synd alltså. Det är synd. Tack så jättemycket. Vad ska jag kalla dig? Professor Adam, vad? Är det typ fler? Wow! Det är typ flera personer som heter Nubelis alltså. Så jag vet inte vad jag ska kalla dig. Sorry mannen, späcka mig så kommer jag döda hela lobbyn för dig, bro. For you, for everybody that I kill. I'm a flipping kill the people that you, tjej. Ja men vad fan, alltså nej. Nej. What? Vi har en dude här, Oh! Wow! Nej mannen, I'm sorry you, du ska sent right back that lobby bro. You didn't survive for too long. Nej, det där var, I'm disappointed bro, I'm disappointed. Nej, jag skämtar. Om jag inte skulle missa så många jävla skott, då skulle det faktiskt bli coolt. Hey bro, why are you shooting me bro? What the hell are you doing bro? Bro. Okej. Har du några earnings? Nope. Nästan, men nope. Varför sköt den här grabben aldrig med? Han bara åkte rakt på mig. Men sen valde han att sitta. Jag skulle inte skjuta Elvin, för jag tror att Elvin, han är jättefriendly. Vilket jag inte är, för jag kommer skjuta dig till döds. Sorry mannen, jag kan inte negotiate med folk. Alltså jag måste döda er, för att det blir inte fair. It's not fair not to kill you. Alltså mannen, I swear I flipping slice your throat right now if you come here bro. I flipping slice. Jag vet inte om jag ska spela imorgon, för som sagt så ska jag försöka fixa lite med videos imorgon. Så det blir kanske tight om jag gör det imorgon. Men vi kanske kan spela idag senare. Om du har tid för det. För det är ju fortfarande, eller det är ju helg nu liksom. Men det är helt lugnt annars. Vi kommer att spela någon gång, kan jag ju lova i alla fall. Kan jag ju lova, but I can't promise today. Or tomorrow, I can't promise any of that shit. Den här håller jag i. Jag tar den här. Jag håller den här. Kan jag säga, alltså jag gillar den här shoten mer nu. Jag gillar den här shoten mer än vad jag gillar hammerpumpen. Det är väldigt rare att jag gör det alltså. Men ja, jag gör det. What? What did you say bro? What did you say? Oh, Sigma! Sigma höll på att flippa in döna mig. Jag är känd för att vara bra på att springa ifrån folk. Jag är känd för att vara bra för att springa ifrån folk alltså. Professor Adam, jag har ingen aning vad du skrev. Oh my god alltså. Kan du adda mig nu? Jag hittar inte mannen. Jag vet inte hur jag ska adda dig. Nej, det är GG mannen, det är GG. Jag vet inte riktigt hur jag ska adda dig då alltså. Det är lite, jag ska adda dig, det är klart jag ska adda dig. Men jag vet inte hur jag ska adda dig, för att det kommer inte upp ditt namn. Your name is not flipping coming up bro. Du skickade aldrig en friend request förresten. Så kan du skicka en friend request, så kan jag nog adda dig, för då kommer det liksom upp här. Då är jag liksom redo va. Då är jag liksom redo. Vem kallar du? Professor Adam? Jag kallar Professor Adam. Professor Adam. Och Noob Elis är Professor Adam, om du inte visste nu. Så ligger det till. Jag addar dig bara om det blir medlem. Det räcker inte att säga att jag kanske blir medlem. Så nu ska Elvin adda mig. Det går liksom inte. Oh my god. Okej, okay, om du är solo cap qualify borde du ju ha earnings. Får man inte earnings om man lyckas qualify eller är det topp 10? Nej, man måste få en vinst i qualificationen, om du fattar vad jag menar. Mannen, du
Okej, kan du skicka en... vänta lite, vänta lite. Jag ska ta bort några här då. Ni får skicka igen om jag tar bort några av er, hörni. Men skicka inte just tillfället, jag måste få den här grabben. Jag måste bara ta bort vissa folk här nu, hörni, för att den här grabben ska få... Där. Det är inte du, va? Det är inte du. Det är mini Peterbot det gör. Det är mini Peterbot! Hä? Det är mini Peterbot! Det är mini Peterbot! Hej, babe. What? Okej, okay. Mini Asian Jeff! Bro, give me a real dude. I need mini Peterbot. Där har vi honom. Bra. Hörrni, ja du. Det här var all tid jag hade att streama för att streama idag, hörrni. Men tack så jätteotroligt asskit asmycket för att ni kollade på den här videon. Och jag är otroligt tacksam för det ni gör. För att jag älskar det här och jag kommer fortsätta med det här tills jag flippar in, tills jag lyckas och bli en YouTuber. Så jag kommer att bli det, jag lovar. Det är inget så här, jag vill, jag flippar in, kommer att bli det. Så hörrni, tack så mycket för att ni kollade. Det betyder otroligt mycket. Det var asbra stream idag. Jag älskade verkligen den här streamen. Det var nästan min favoritstream idag. Tack så jättemycket. Så ses vi.